Hej och välkomna till den här dragningen om konstjuridik. Vi heter Katarina Rehman-Claesson, det är mig, och jag heter Kristina Weinicke. Och vi har tillsammans skrivit en bok i konstjuridik som är utgiven av Norstedts juridik. Och underrubriken för den här boken är Med konstnären i fokus. Och vårt perspektiv när vi har skrivit boken och det som vi kommer att prata om väldigt mycket idag, det är inte det här att vi ska komma och säga fy, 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 gör inte så här och man får inte göra si eller så. Vilket är det perspektiv som många har när man pratar konst och juridik. Utan det är snarare just det som står här på bilden, alltså, ja, men vad kan jag göra och så vidare. Det här är mer liksom positiva, hur kan vi använda juridiken som verktyg? Dispositionen för det som vi ska ägna oss åt idag, det är börja med era funderingar och problem. Och sen kommer vi gå igenom gränser för skapande och utnyttjande, vem det är som har upphovsrätt, vad som skyddas av upphovsrätt och hur upphovsrätten fungerar och så vidare. Men vi tänkte alltså börja med era funderingar och problem. Det vill säga kanske det som är, varför är ni här? Och vi kanske ska säga att det här, när vi pratar med er idag, vilket vi vill verkligen ska bli en dialog, så handlar det mycket om att vi återskapar också de frågor vi har fått tidigare och försöker hålla oss väldigt nära den praktiska verkligheten. Så att våra erfarenheter och de svar kommer dels ifrån att vi har hårdstuderat juridiken, men också att vi har mött konstnärer i praktisk verksamhet. Så vi försöker tänka att vilken typ av svar är det ni vill ha egentligen? Inte en paragraf utan kanske någonting som är tillämpbart. Så att när ni går härifrån idag så ska ni känna att ni har någonting att använda direkt utanför dörren. Det ska vara liksom tillämpbar kunskap, inte någon paragraf rabblande. Undrar jag om min mic är på? Är den det? Ja. Mm. Ja. Vad säger ni? Vad finns det för funderingar och problem kring konstjuridik och rättsliga frågor kring konst? Jag kan ta en första fråga kan man ju ta. Vad tänker ni när ni tänker upphovsrätt? Vad är det för liksom frågor som dyker upp hos er? Någonting, vad som helst. När bilder på våra verk publiceras någonstans så undrar jag vad som gäller. Och då menar... Det är väldigt lätt att ta bilder från en konstnärs hemsida till exempel. Nu skriver jag slarvigt, men det är... Och då menar du dina bilder? Ja. Ja. Nej, men det... Nej, men man kan lika gärna få motsatta fråga. Andras bilder. Ja. Ska vi se, vi hade en fråga här. Ja, det är motsatta frågan. Ja. Att, till exempel, om jag lägger upp saker på min hemsida som ett blogginlägg eller någonting, så kan jag använda och hur får jag använda det materialet? Så egentligen kan jag bara sätta slash andras bilder här då. Så det man hittar, hur skulle jag kunna använda det? Ja. Jag som gärna arbetar med collage, hur mycket av någon annan skapade bild kan jag använda? Det fanns något som heter verkshöjd när det var uppfinningar. Jag vet inte om det finns här. Ja, fler frågor? Ja. Vid ett potentiellt uppdrag, huruvida man kan avtala bort upphovsrätten och i sådana fall vad man ska ha för ersättning. Så att avtalsfrågor kring upphovsrättigheterna? Ja. Det var ju mycket snack om den där skulptisen som hade gjort fotot av hon med handväskan. Jag ska konkretisera frågan. Var det okej att använda, hur är det okej att använda någon annans foto? När blir det ett eget verk? Skulptur eller vad som helst. Och det handlar ju också just det där överföra till en annan konstform kanske. Ja, eller till ett annat uttryck. Ja, det har ju lite med collage. Jag menar, Mona Lisa med mustasch, är det fortfarande okej? Liksom. Är det ett eget verk? Det är svårt att uttrycka det här, men just inte ett foto, men man tar en helt konstnärskoncept.
och gör det till sitt. Och om du kan ge en synonym till koncept, bara så att alla... Jag förstår inte vad du menar, alltså, men... Maner, teknik, motiv... Får jag kalla det för maner? Ja, man kanske, ja, maner. Ja. Men du kan, du låter dig innefatta att man... Ja, jag ska fundera, det är just det. Du vill att det kanske ska vara en viss teknik också, eller överhuvudtaget, när man känner igen att det här, så här brukar den här personen jobba. Men om man säger så här, att jag har... Alltså, man rent av liksom plankar av ett konstverk och gör det till sitt och lanserar det som sin. Och det där kan, man kan ju tänka det i många olika perspektiv. Alltså dels kan ju koncept handla just om ett sätt jag har kommit på att. Alltså vi säger Roy Lichtenstein och serieteckningsbilderna till exempel. Det skulle kunna vara ett koncept. Det kan ju också handla om att just att man har ett konstnärskap. Och så tänker man sig att ja, men mitt konstnärskap börjar här och löper vidare. Och då handlar det kanske inte bara om just... Alltså ett maner eller någonting. Man säger så här, att jag har hållit på med en viss sorts verk som ser ut på ett speciellt sätt i ett speciellt tema i 30 år. Och det finns en utveckling. Varje verk ger nästa verk. Och så att säga, det, om man säger det 30:e verket har sprungit ur det första verket. Men så kommer den konstnären ta det 30:e verket och lansera det som sitt. Och då är det liksom 30 år att komma dit. Så det är båda delar. Det är både ett, liksom ett koncept att arbeta och sen att det någonstans där så händer att någon kommer att ta ett specifikt verk. Ja, alltså kan man säga slutprodukten av 30 års forskning. En sak till då. 70-årsgräns fanns det förut för gamla fotografi, men den är borta, eller är det inte så? Ja, den kommer vi tillbaka till. Okay. Vi kan väl nästan sammanfatta här, för det här är, jag tror att både jag och Katarina jublar inombords, för det här är precis sådana frågor som vi har tänkt att ta upp här under dagen. För det är precis sånt som vi har funderat på när vi har skrivit boken, och det är sånt som vi ser att ja, men här är det... Liksom, inte problem nödvändigtvis, men där frågeställningarna dyker upp i samband med att man jobbar med konstnärlig verksamhet. Så det är sånt här vi kommer att röra oss omkring idag. Och det ser ni lite grann på frågorna här, gränser för skapande och nyttjande. När är det mitt och när använder jag någon annans? Vem är det vi ska liksom fråga? Och lite grann. Också är precis. Vi säger kopiering, säger vi där. Så att ni kan gärna behålla frågorna kvar också, så att ni ser att nu kommer vi in på den delen. Så kan ni jacka i med ytterligare frågor då. Och det område vi kommer att främst röra oss omkring, det är ju upphovsrätten. Och upphovsrätten är en lite speciell rättslig konstruktion. I vanliga fall så är det ju så att lagstiftning är nationell. Att det är liksom den lagstiftningen gäller i ett visst begränsat territorium. Men riktigt så är det inte med upphovsrätten, utan upphovsrätten är mycket mer gränslös. Och grunden för det är vad vi då kallar för alltings ursprung, nämligen Bernkonventionen. Och Bernkonventionen, den är från 1886, så den är ju väldigt, väldigt gammal. Men den lägger grunden för upphovsrätten, också internationellt. För det går till så att länderna skriver under den här konventionen. Och så åtar de sig så här att ja, men vi ska följa det som står här. Och det innebär att länderna som har skrivit under ska ha ett upphovsrättsligt skydd i sina länder. Plus att de också säger att medborgarna i de andra länderna som har skrivit under den konventionen får ett upphovsrättsligt skydd i det landet. Det vill säga att Tyskland och Sverige har båda skrivit på den här konventionen. Det gör att ni som svenska upphovsmän, ni har en tysk upphovsrätt i Tyskland. Tyska upphovsmän, de har en svensk upphovsrätt i Sverige. Så det är visserligen så att varje land har sin upphovsrätt, men man får automatiskt ett skydd i alla de här länderna som har skrivit under Bernkonventionen.
Och som ni ser nu så är det alltså 172 länder i världen som har skrivit under Bernkonventionen. Ett av de senaste länderna som har tillkommit i år är Burundi i Afrika. Så det här har fått en väldigt stor spridning. Dessutom ser det som med Bernkonventionen att den lägger fast vissa minimiregler och grundprinciper. Så att ibland när det kommer någon fråga så kan vi säga att ja, men det där beror på Bernkonventionen kan vi säga. Och det är just man har skapat en grund, en gemensam syn över världen med stöd av Bernkonventionen. Dessutom finns det en koppling till någonting som, alltså två förkortningar där, WTO och TRIPS. WTO står för World Trade Organization och det handlar om frihandeln i världen. Och då är det så att de länderna som går in i WTO-systemet om frihandel, de måste skriva under någonting då som kallas för TRIPS. Och det står för Trade Related Aspects of Intellectual Property Rights. Och det som är grejen med TRIPS, det är just att det handlar om regler om immaterialrätter, bland annat upphovsrätten. Själva reglerna i sig är inte jättespännande för de hänvisar tillbaka till Bernkonventionen. Men det som är spännande, det är att man nu har fått sanktioner. Så det är ett land som skriver på Bernkonventionen och säger att ja, vi ska ha en upphovsrätt. Men sen inte faktiskt har en upphovsrätt. Och det funkar inte om ni skulle komma och stämma någon i det landet. Ni får inte möjlighet att driva processen till exempel. Då kan man alltså vidta sanktioner. I värsta fall så kan landet åka ut ur frihandelssystemet. Och det vill de flesta länder inte göra. Så det där är verkligen basen, fundamentet för hur upphovsrätten ser ut. Och just att den får en internationell verkan. I Kina och... Ja, ja. Ja. Och det, just relationen USA-Kina var en viktig orsak till att TRIPS-avtalet kom till. Därför att man upptäckte i USA, det här kom till mitten på 90-talet, att värdet av exporten av sånt som var kopplat till upphovsrätt var mer värt än bilexporten från USA. Och det är så här, okej, om vi ska ha frihandel då måste vi nog reglera upphovsrättsfrågan och få sanktionsmöjligheter. Och jag vill säga, Kina är inte helt på banan, men det har faktiskt blivit väldigt mycket bättre. Så det är en internationell utveckling på gång. USA skriver varje år någonting som de kallar för red list, tror jag. Att sådana länder de inte tycker har skött sig. Och sen så hotar de, skickar de ett litet brev till Sverige till exempel vid något tillfälle och säger att ja, vi tycker inte att ni har särskilt bra upphovsrätt så ni kanske ska ta också i översystemet. Om de tycker på något sätt att vi inte har följt de reglerna som står i Bernkonventionen. Så att det används också, ska man säga. Mm. Nästa nivå av reglering, det är EU-rätten. Vi kommer flera gånger referera till EU-rätten därför att EU har reglerat en del frågor på upphovsrättens område. Bland annat den här frågan om skyddstiden, alltså hur långt upphovsrättsligt skydd får vi. Och det har man gjort via olika direktiv. Direktiv är en slags lagreglering från EU där man skriver ett direktiv på EU-nivå och sen omvandlas det till nationell rätt. Så det har alltså lett till förändringar i upphovsrättslagen. Vilket också leder till att det kommer rättspraxis då från EU-domstolen som styr. Så vi hörde bland annat det här med verkshöjdsbegreppet till exempel. Det kan vi inte riktigt prata om längre i svensk rätt. Därför att EU-domstolen har kommit med domar som reglerar just den frågan. Där finns det också på EU-nivå ett nya förslag till en harmoniserad upphovsrätt. För upphovsrätten är inte, när vi säger harmoniserad, det är att den blir lika mellan olika länder. Upphovsrätten är inte helt harmoniserad mellan EU-länderna. Och den försöker EU-kommissionen harmonisera mera. Det är inte riktigt i hamn. Vilket vi också kanske delvis berör senare. Sen nästa nivå, det är den nationella upphovsrätten. Och det är alltså vår svenska upphovsrättslag. Och den rättspraxis som hör till den svenska lagstiftningen. Men som sagt, att hur vår upphovsrättslag ser ut, det är inte en helt nationell fråga. Det finns utrymme i EU-rätten och Bernkonventionen för vissa nationella lösningar. Men vi kan inte göra precis vad vi vill. Och det gäller också domstolarna, att i rättspraxis så kan ju de inte gå emot till exempel Bernkonventionen. För att det är ju liksom så här, vi är internationellt skyldiga att följa de här reglerna.
Och vi kommer framförallt fokusera på den nationella upphovsrätten, men det blir som sagt ibland några små utvik i förhållande till det. Och med det så lämnar jag över till Katarina. En liten stund. men om man tittar lite grann på upphovsrätten, vad det egentligen är, så ska man tänka som konstnär eller författare, fotograf, att man har ett grundlagsskydd. Så att det är en väldigt stark rättighet. Och jag kommer tillbaka lite grann till hur det är formulerat. Men, så den gäller, den övertrumfar väldigt många andra bestämmelser. Men där den har ett gränsyta, det är ju mot andra grundläggande rättigheter. Till exempel om vi tittar på yttrandefrihet. Jaha, vad ska väga tyngst? Ska det vara skyddet för den information som finns i en text? Upphovsmannens skydd för texten, eller ska det vara yttrandefriheten? Vi har integritet, hur långt får vi använda bilder av en annan person i vårt skapande? När går gränsen mot att det är förtal? Eller i performancekonst, hur långt får jag gå liksom i min interaktion med besökare och andra? Så att, men det är ett väldigt starkt skydd, så att den upphovsrättsliga yttrandefriheten, det upphovsrättsliga skyddet kan man säga, ska balanseras mot andra grundläggande rättigheter. Det gäller inte för producenter. Så att som har att göra med ljud och film, radio och tv-producenter, så har de inte ett grundlagsskydd. Deras skydd är alltså svagare. Ofta så blandas det där ihop. Men det vi pratar om här idag, det är den fysiska upphovsmannens rättigheter. Vi går inte närmare in på det som kallas för närstående rättigheter, som de kan komma dragandes med. Ska vi se, jag ska stå på den här sidan kanske. Vilken är det man petar med? Är den där? Jag är inte så van vid en sån här. Ja, jag tänkte bara jag skulle visa ett exempel på när man har en diskussion om det här med vart går gränsen för yttrandefrihet och upphovsrätt. Och det var här ett franskt mål som slutade faktiskt upp i domstolen för mänskliga rättigheter, där journalisterna som var på den här modevisningen tog bilder utav de här modellerna som går då med nydesignade kläder. Sen la de ut det på olika sociala medier. Då reagerade de som, för det här skulle då vara en någorlunda stängd tillställning, förhandsvisning av vad som skulle komma i liksom för design. Då reagerade kläddesignern och sa att ni har gjort en kopia av vår design via fotograferingen och ni har gjort det tillgängligt från världen genom att lägga ut det på sociala medier. De två rättigheterna kan bara upphovsmannen göra och ni hade inte tillstånd. Journalisterna hävdade att nej, men det är klart att vi ska, det här är ju nyhet. Vi måste få gå ut och visa vad det är som är på gång inom mode. Och den franska domstolen, om jag kommer ihåg rätt där, om de sa, det blev osäkert från vad väga tyngst här, yttrandefriheten eller upphovsrätten. Men då slutade det med att man flyttade ut hela processen till domstolen för mänskliga rättigheter. Och den domstolen gjorde en ganska noggrann diskussion kring vad är det viktigaste i det här läget och kom fram till att faktiskt i den här situationen så var det upphovsrätten. Det var inte så otroligt nödvändigt att man direkt la ut bilder på hur designen för de här klädesplaggen var. Utan de hade gott kunnat fråga om lov innan. Sen kan man ju tänka sig att man vill att det ska komma ut på sociala medier och så vidare. Men om man verkligen då hårdrar det så ska man ha lov eftersom man visar upp någonting som är upphovsrättsligt skyddat. Och ni får väl föreställa er att det här är ett konstverk eller någonting om man tänker den typen av upphovsrätt. Så att man fotar och lägger ut ett bild på ett konstverk på nätet. Och sen hävdar att jag var tvungen för det här är hans nyaste verk eller någonting. Just det. Och det här är ett annat gränssnitt kring andra grundläggande rättigheter. Det är det här med hur långt kan jag gå i mitt skapande och använda levande personer eller använda verkliga personer. Och det här dök ju upp en diskussion om Olof Palme skulle anses bli förtalad genom att han i filmen Call Girl framställdes lite grann som han var intresserad av små flickor kan man säga.
Jag kan komma tillbaka till vad som hände, men eller jag kan säga att i det här fallet så sa man gick aldrig vidare till process, för att just när det gäller visuella bilder där man plockar in levande personer eller ja, alltså personer, så låter man också upphovsmannen ha väldigt stor frihet. Jag kommer att förklara lite närmare hur man resonerar. Så i det här fallet så gick det aldrig till process, utan jag tror att de kom överens om att klippa bort vissa scener. Ja. Precis, överlappande skulle man kunna säga. Nej, men det här är egentligen då bara några exempel på hur vi ser vart det finns skrivet om det här med att det faktiskt är som stark rättighet. Ja, det kan gå vidare om där också. Men det finns både på nationell nivå, på europeisk nivå och internationell nivå. Ursäkta, med er föredragning, finns den tillgänglig på något sätt efter? Ja, då, det kan vi se till. Ja, vad bra. Ja. Vad den? Ska jag ta den? Ja. Ja, så att man kan säga att hela idén med hur vi lägger upp det, och vi upprepar det kanske så att det känns tjatigt, men det är att först så tar vi fram och berättar vad finns det för lagstöd. Vad har vi som konstnärer för lagstöd? Sen pratar vi lite grann om vad har vi för lagstöd som användare. Och det är lite den här andras slash mittverk. Ibland är man ju lite grann beroende på vilken situation man sitter i. Sen det som kanske är allra viktigast, så kommer vi prata lite grann om när ni väl har en känsla av att det här är fråga om kopiering, det här är fråga om en annan typ av upphovsrättslig användning. Hur jobbar man med det avtalsmässigt? Vem kan avtala om vad? Hur går det till? Hur gör jag för att till exempel släppa alla mina verk fritt? Finns det något sånt sätt? Eller hur säger jag till att jag får ersättning för det som jag faktiskt vill ha ersättning för? Så vi kommer att ta den här teoretiska basen lite grann in i upphovsrätts- eller i avtalsförklaringar också. Nu det. Nu det. Ja. Och det vi ska titta på när det gäller upphovsrätten, det är de här delarna. Det vill säga, vem är det som har upphovsrätten? Alltså, vem får den här rättigheten? Vad är det som kan få upphovsrättsligt skydd? Alltså, vad är det för föremål, eller vad du ska säga, som kan få ett upphovsrättsligt skydd? Hur fungerar upphovsrätten? Man skulle också säga, men vad innebär det nu? Om någon säger så här, ja, du har en upphovsrätt, vad innebär det? Och sen finns det också en del undantag i situationer där det faktiskt blir så att det finns en upphovsrätt, men viss användning är ändå okej. Så hur ser de undantagen ut? Och de kommer vi inte gå in på alla i detalj, men vi kommer titta på det. Och sen så lägger vi det här då, som Katarina sa, som grund för avtalen om upphovsrättigheterna. Så att först måste vi börja med det här. Och den första frågan är ju som sagt, vem är det som är skyddad? Alltså, vem är det som får det upphovsrättsliga skyddet? Och nu har vi ju problem med våra bilder. Ja, det, det som vi, den här bilden symboliserar, det är alltså det som Katarina har nämnt redan. Att upphovsrätten är skyddad i svensk grundlag. Så det ligger med i andra kapitlet, regeringsformen. Och regeringsformen, det är vår allra mest centrala grundlag. Och i andra kapitlet regeringsformen, där regleras de mänskliga fri- och rättigheterna. Här ligger förbudet mot dödsstraff, förbud mot tortyr och också att skydd, alltså att upphovsmannen får skydd för sina verk. Sen står det i för sig, fortsätter texten, att enlighet med lag. Och den lagen är ju upphovsrättslagen, så själva liksom vad innebär skyddet, det står inte i svensk grundlag. Men däremot att det ska finnas ett skydd för upphovsmän, det står i svensk grundlag. Och då hänvisar ju det här tillbaka till, eller hänvisar till upphovsrättslagen. Och upphovsrättslagen, den uttrycker det så här att den som har skapat ett litterärt eller konstnärligt verk har upphovsrätt till verket. Och då är frågan, men vad säger det här om vem? Ja, den säger faktiskt ganska mycket om vem. Nämligen någonting som skiljer ut till exempel vår upphovsrätt från amerikansk upphovsrätt. Nämligen att det står den som har skapat. Det vill säga, det måste vara en människa. Det ska vara en fysisk person. Och det kommer ge några exempel på
gränsen är nu med fysisk person. Men det är just också det att det är den som har skapat som får upphovsrätten. Inte till exempel företaget där man är anställd. Det är inte där upphovsrätten uppkommer. Upphovsrätten uppkommer inte heller hos en uppdragsgivare som kommer och pekar med hela handen och säger skapa åt mig. Utan upphovsrätten uppkommer hos den som har skapat. Hållit i penseln, hållit i mejseln eller vad man nu har använt för att skapa. Där uppkommer upphovsrätten. Och det innebär ju också då att alla andra som vill använda verket, de måste ha ett avtal med den som har stått för skapandet. För det är där de kan få en rätt. Ja. Borde det inte vara pluralis också att det? Ja, det borde ju kunna vara. Vi kommer tillbaka till det här när man samskapar till exempel. För det är ju just det att ibland är det ju inte bara den som har skapat. Utan vi kan ha ett verk och sen kan det vara flera som har skapat tillsammans. Och det leder ju till så här, särskilda problem. Mm. När det gäller de här den då, så är det så att det finns inte något rättsligt krav på att man måste vara en viss typ av person till exempel. Det vill säga att man måste inte vara konstnär. Eller författare om vi säger de litterära verken. Utan det är just den som har skapat. Det innebär till exempel att små barn som sitter och ritar och hittar på roliga saker. Ja, de kan ha en upphovsrätt. Om det de har skapat uppfyller kraven, som Katarina kommer att gå igenom sen. Det handlar också om att vi behöver inte riktigt vara helt medvetna när vi skapar. Vi skulle till exempel kunna vara berusade eller telefonklotter. Alltså när vi sitter och pratar i telefon och sitter och klottrar. Det kan också få ett upphovsrättsligt skydd. Så att det är liksom inte några direkta krav i övrigt på den som skapar. Och det innebär ju då alltså att det är den här fysiska personen vi ställer krav på. Alltså människa vi ställer krav på. Så vi undantar till exempel djur. Vi kommer ha några exempel på det. Och också maskiner. Att vi har maskiner som skapar. Och då skulle vi till exempel om vi har då programmerat en dator så kan datorprogrammet vara skyddat av upphovsrätten. Men däremot inte det som datorprogrammet skapar. Jag vet inte om ni har talat om det här fallet. Jag älskar de här bilderna. Men det är ett upphovsrättsligt dilemma. För det som hände det var att det var en naturfotograf ute i djungeln med sin kamera. Och när han berättar historien om det här så berättar han att apan tog kameran och tog selfies. Så det här brukar kallas då för monkey selfie. Och sen dök de här bilderna upp i olika sammanhang. Och han protesterar och säger så här, nej men jag har upphovsrätt till bilderna. Varvid jurister då snörper på munnen och säger, aha, var det apan som höll i kameran? Då är ju faktiskt inte det en fysisk person i rättslig bemärkelse utan det är ett djur. Och det innebär enligt vårt sätt att se på det i svensk rätt att det blir ingen upphovsrätt alls. Det vill säga bilderna omfattas inte av ett upphovsrättsligt skydd, de är fria. Det finns dock ett avgörande från en amerikansk underinstans där han faktiskt tyckte att han genom att skapa möjligheterna för apan hade gjort tillräckligt mycket för att räknas som upphovsman. Men enligt svensk rätt skulle vi inte betrakta det på det sättet. Som jag nämnde så gäller det också då naturfenomen av olika slag. De får alltså inte upphovsrättsligt skydd. Däremot målar vi av naturfenomenet, kan det få ett upphovsrättsligt skydd? Eller fotograferar vi naturfenomenet, då kan det få ett upphovsrättsligt skydd. Men om vi bara ser så här, norrskenet i sig, nej, det får inte ett skydd. En del letar jag efter andra typer av naturmaterial, alltså man hittar rötter ute i naturen till exempel. De i sig omfattas ju då inte av ett upphovsrättsligt skydd. Sen kanske vi gör någonting med dem, då kan vi få ett upphovsrättsligt skydd. Och samma sak gäller då när vi använder maskiner. Så är det maskinen som skapar, det blir inget upphovsrättsligt skydd överhuvudtaget. Ja. I det här fallet med maskinen så ser det ut som att man behöver människan. Precis, och då skulle det ju kunna bli att människan är så viktig för att det ska bli ett verk. Ja, för jag tänker, i det här fallet så är ju det där ett verktyg precis som en pensel är ett verktyg. Ja.
Precis, och det är det som blir en ibland en väldigt svår gränsdragning. Och vi får en ännu svårare gränsdragning. Ja, precis. Precis det jag ville. Just det där när vi skapar gemensamt. För det här handlar ju både om när vi använder maskiner och när vi då är flera som samskapar. Att vi just är liksom, ja, men när har de verkligen varit med att samskapat? För tanken i upphovsrätten, det är att om vi har flera upphovsmän, alltså flera som är den som har skapat, då får de en gemensam upphovsrätt. Det vill säga att de äger upphovsrätten tillsammans. Men förutsättningen för det, det är just att de har varit delaktiga i skapandet. Och det innebär att i vissa fall så kan det vara människor som blir det som du säger maskinen är. Att det är någon annan som står där och styr allting och bestämmer allting. Men så är det någon som rent faktiskt gör, men det är inte de som styr hur det ska bli. Och då får de alltså inte en upphovsrätt. Däremot så om det är flera då som påverkar hur verket ser ut. Till exempel om vi tänker oss att man ska jobba med någon process där man inte behärskar själva tekniken. Alltså det kan vara att man jobbar i glas eller betong eller sådär. Det är just att materialet är svårt. Och då måste man ha in expertis. Och om expertisen gör precis det som konstnären står och säger, blås så, lägg in det blå där och så vidare, då styr ju konstnären alltihopa. Och även om det är en människa som står där och blåser och drar och grejer, så är det, de styr inte hur verket kommer att ta sig ut, utan de är bara ett redskap, precis som maskinen kan vara. Däremot så har vi då en annan situation om den som står där och ska hjälpa till påverkar. Nej, men vore det inte kul om det där liten röd färgprick också? Eller om vi drog ut den dit? Eller man skulle kunna göra så här? Då har ju de påverkat hur verket ser ut. Och då uppkommer den gemensamma upphovsrätten. Och är det då en maskin som sätter ramarna, ja, då påverkar ju det hur vi betraktar upphovsrätten i sig. Och det som blir problematiskt när vi har flera upphovsmän, det är att var och en av dem får en vetorätt över hur det här verket kan användas. Så var och en av dem kan blockera den andra, om vi ska uttrycka oss så. Ja. Så en kreatör behöver någon form av avtal med... Det kan många gånger behövas. Och vi kommer ju komma tillbaka till det och säga, ja, men hur ska vi hantera det här? Men vi kan väl säga det redan från början. Hellre för många avtal för tidigt än för få avtal för sent. Så här, slogan kanske. Och med det så lämnar jag över till Katarina. Precis, så då vet ni vem, en fysisk person. Sen så ska vi titta lite grann på, ja, men vi gör ju väldigt mycket varje dag. Vi skriver och pratar och fotar med telefonen och så vidare. Så någonstans måste man kanske sätta en gräns för vad är det som ska få det här... fina, vad är det som ska få skydd av upphovsrätten? Annars så skulle vi just egentligen strypa all kommunikation. Finns det egentligen inga tekniska krav? Det finns inget. Det är det som kanske är speciellt med upphovsrätten, att det är en väldigt mjuk rättighet. Den bestäms lite grann av dagsläget, så att det är inte så att det är fix och färdigskrivet. Det enda som står då i upphovsrättslagen, det är att det ska vara ett litterärt eller konstnärligt verk. Och då skulle man kunna tro att det handlar om att man ska ha någon form av litterär utbildning, eller man ska vara med i Författarförbundet, eller att man ska vara med i kanske KRO eller någon annan organisation, för att man överhuvudtaget ska börja fundera på upphovsrätt. Men så är det inte alls, utan i det här sammanhanget så betyder litterärt kort och gott någonting som... ja, egentligen utsträcker sig i tiden, så att ett datorprogram är också ett litterärt verk. Men det kan vara vilken form som helst. Och samma med konstnärliga verk. Och är det så att man verkligen tycker att jag får inte in mitt skapande, det jag jobbar med, vare sig konstnärligt eller litterärt verk, så finns det ytterligare en okay. Ja. Det ska vi se här. Just det. Det som ni ska fokusera på här är egentligen det som är kursiverat. Det finns ett antal exempel, men redan när den här skrevs på 1960, eller ja, slutet av 50-talet, så var man väldigt noga med att öppna upp för verk som har kommit till uttryck på något annat sätt. Så egentligen så behöver man inte bry sig särskilt mycket om att man pratar om konstnärliga och litterära verk.
Utan man ska helt enkelt titta på, har en fysisk person åstadkommit någonting? Och idag är vi ju, har vi ju oändligt fler antal verk och kombinationer av litterära och konstnärliga verk. Så vi har inte den där väldigt tydliga uppdelningen. Utan det vi letar efter är ju någonting som relaterar tillbaka till upphovsmannen. Innan jag kommer tillbaka till det enda krav som finns, så ska jag titta på att det kan vara viktigt att veta att den där var blanko. Nej, men det krävs ingen fixering. Så performancekonst eller poesi som man bara liksom improviserar och pratar om, eller teater eller vad det nu må vara, som faktiskt ändå har ett konstnärligt litterärt uttryck, som har det här, som är en form av skapande, kan ha ett skydd. Så i Europa har vi inget. I USA kräver de, för att man ska få upphovsrätt, att det finns någon form av fixering. Så det kan man ju veta, att de är lite, lite strängare kring det. Vi har, i samma ögonblick som man har sagt en dikt, så kan den vara skyddad. Sen förstår man ju att det kan vara ett problem att hävda det skyddet om man inte själv har någon form av bevis. Vi har inte heller några formkrav. Alltså det här C i cirkel, jag vet inte ens om vi har med det här. Ja, det är det som är den vita rutan, så är det sån här copyright C, alltså ett C som är en rundring. Mm. Det är det som ska vara. Ja, så att man behöver inte gå till Patent- och registreringsverket eller någon annan organisation och visa upp, ja, det här fotot har jag tagit, den här musikkompositionen har jag gjort. Det här är min idé om ett performancekonstverk. Det finns ingenting sånt. Utan i samma ögonblick som man har åstadkommit ett verk, så är det skyddat. Och det här är ett väldigt medvetet val för lagstiftaren. Hela vägen tillbaka till Bernkonventionen. För man förstod att om en konstnär eller en författare eller någon annan skulle behöva liksom dagligen eller veckovis ta sig till någon organisation och få någon copyright-stämpel, så skulle det inte hända. Utan det var väldigt, och det här finns med som krav i Bernkonventionen, att ni får inte införa några registreringskrav, utan ni måste ha ett skydd som inträder automatiskt av sig själv. Så det absolut enda som finns, som egentligen då sorterar bort en del av det vi gör varje dag, det är att det ska finnas någon form av originalitet. Och det är det som vi tidigare pratade om, verkshöjd. Och egentligen så tycker jag lite bättre om begreppet originalitet. För verkshöjd signalerar på något sätt att det ska vara någon konstnärlig kvalitet. Att det ska leva upp till någons krav på något sätt. Originalitet handlar istället om att man ska... Jag ska se om jag hör den där. Det ska vara en spegling utav upphovsmannen som individ eller upphovskvinnan. Men innan jag kommer in på precis vad man har, hur man har uttryckt det i text, så kan ni få hjälpa mig här och tycka till om det. Ni skulle få vara med och bedöma vad som är originellt, alltså vad som skulle kunna skyddas av upphovsrätt i den här gruppen av alster. Är det någonting ni tycker ska bort härifrån? Någonting ni inte tycker passar in och ska förtjäna ett skydd? Var tror ni tröskeln ligger för att man ska kunna skicka ett mejl och säga att du uppenbarligen lagt upp det här på din webbsida, du ska betala mig 2000 kronor eller mer? Fakta om mig själv. Fakta om mig själv. Kan den gå bort? Mm. Hur tänker du då? Fakta om mig själv tycker du ska. Och du var också inne på den. Ja. Nej, det är bara någon slags intuitiv känsla att den... Det är bara skrivet på en lapp. Men det kanske är tvärtom, att det också är skyddat. Jag vet inte. Mm. Jag kan inte riktigt tala om varför. Jag bara känner att det här skulle... Det känns banalt på något sätt. Eller? Ah, sorry? Att man inte har haft syfte eller att det är banalt eller någonting sånt. Ja, det är kanske min logik som bara säger att det här borde inte vara skyddat. Men som sagt, det kanske finns en annan logik, en rättslig logik. Precis. Du var inne på någonting också. Nej, så jag tänkte nog snarare tvärtom. Att allt nog på sätt och vis kan
omfattas av upphovsrätten, men beroende på vad man syftar med. Är det liksom själva bilden på just den här texten eller liksom är det texten i sig? Så att jag tror att man måste definiera vad i sådana fall det är. Jättebra. För det kan faktiskt vara precis så att motivet kanske inte är intressant, men däremot har man lyckats som fotograf eller som om man nu har målat av någonting, så har man lyckats väldigt bra liksom i den fasen. Så helt rätt. Det är inte så att jag tänkte på det, men det är extra bra att säga det. Ja, nej, men egentligen, nu ska vi se, det är två av de här som är prövade i domstol, och det är ju de här två nere i hörnet. Fjällräven, jackan och Maglite ficklampan. För där, och det är gjort nu på 2000-talet, eller Fjällräven kanske på 90-talet. Va? Just därför att man tyckte att det låg så väldigt långt ifrån upphovsrätt som man har tänkt det från början. Men det är okej att av Högsta domstolen som har sagt att när de här kom ska man tänka på. Man ska tänka på Fjällrävenjackan när den kom på, jag tror att det var början av 70-talet. Då var den helt unik i liksom form och väldigt genomtänkt. Idag ser vi ju flera andra liknande. Men just då så var det verkligen den personen som tog fram designen hade åstadkommit någonting väldigt originellt. Fick lampan sådär, men det var en diskussion mellan IKEA och Maglite, var går gränsen? Så det skulle jag väl kanske kunna säga att det är väl någonstans där man lägger gränsen för upphovsrätt. Att det finns någonting lite originellt i, ja, man kan läsa, om man läser man domen så handlar det om hur skaftet ser ut och hur man skruvar på och sådär. Men man har sökt efter det som är, speglar designens liksom individuella sätt att uttrycka sig. Den här fakta om mig själv tycker jag är väldigt originell egentligen, faktiskt. Men det som du säger, man kan ju fundera på om syftet var vad. Det kanske var telefonklotter eller någon som skulle ha läxa eller någonting. Men det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll, utan är det liksom speglar upphovsmannen och har en form av originalitet i sig, så är upphovsrätten där. Vart går det om det skulle vara en ren slump att två personer har skapat samma sak? Och till exempel då den ena personen då blir mer känd än den andra. Av en slump fick någonting sålt väldigt mycket. Är det skadan det där skedde också, tänker jag. Ja, och det som är, kan man säga, fint med upphovsrätten eller snällt, eller det är att då den som kommer nummer två, som är väldigt lik nummer ett, om det på något sätt går att visa, om man verkligen kan visa att jag har absolut inte kopierat dig, för det är det man letar efter. Har den ena kopierat den andra, utan det här har sprungit ur kanske att vi har suttit med samma motiv, eller vad vet jag, månen igår var väl jättestor. Helt plötsligt kommer det en massa månfoto eller någonting liknande. Då är det inte en kopia. Det svåra är ju att visa att om man är väldigt lik någon annans verk, är det så att man verkligen inte haft access till det. Och då, det finns ett rättsfall där man hävdar att någonting gjordes i Kina av kinesiska designers som inte kände till att det mönstret fanns i Sverige och var väldigt populärt. Och då fick man två parallella upphovsrätter. Det kan ju, ibland så kan det i och för sig inverka på just synen på originalitet. Framförallt om det är så att man tänker sig att man ger designers uppdrag, gör det här. Och de kommer med likadana. Då brukar man säga att deras skapandeutrymme har varit så litet. För det har varit låst av till exempel tekniska krav eller någonting sånt. Så de har faktiskt inte kunnat vara originella. Och det är ju en fråga som diskuterades då i Maglite fick lampan. Just det där, liksom, om man hade gett motsvarande tekniska specifikationer till en annan designer, hade de kommit ut med en likadan ficklampa? Och det svarade domstolen nej på. Bland annat, de uttrycker jättepoetiskt här, de djupt flödande linjerna mellan huvud och kropp. Nej, men det är ju ett så det där kan man säga då, testa lite grann det här. Att hur nära kan två verk eller två objekt ligga? Nu ska vi se, just det. Så vad är originalitet? Jo, man letar efter två saker. Dels det här att det ska vara eget, det ska komma. Och då är vi inne på det där att man får inte ha kopierat någon. Utan det ska verkligen komma ifrån mitt eget kreativa tänkande. Och sen det andra att det är intellektuellt. Och då är vi tillbaka lite grann på det, Kristinas del. Där det ska finnas en skapande process. Alltså någon form av mänsklig tanke bakom. Men inte kvalitet, vill jag säga, inte att man har, och inte heller att man har syftat till att det ska bli ett konstnärligt verk. Utan snarare det här att det här har kommit helt från mig själv.
Och det måste ha också funnits något utrymme för fria och kreativa val. Så att om det bara är en teknisk resultat, om det bara är en fyrkant rakt av utan någonting som helst intressant, då har man kanske inte haft det här utrymmet för skapande. Men det är det här som också, det här kommer då från EU-domstolen som är ett upprepat antal gånger säger att det är de här sakerna vi ska titta på, att det ska komma vara eget, det ska komma från mig och det ska finnas någon form av intellektuell insats bakom det hela. Här är en av de första mål där EU-domstolen gick in och diskuterade. Och som ni ser så är det här ett vanligt skolfoto. Och det är Natasha Kampusch. Jag tror att ni säkert kommer ihåg att hon som satt fången ganska länge. Det här är ett skolfoto. Och sen när hon då blev fri så ville ju pressen publicera några bilder utav henne. Och det enda som fanns var ju skolfotot som var väl kanske 8 år gammalt eller någonting. Så det publicerades kanske inte i nyhetspress men även i ordinär press och i olika sammanhang. Och då kom fotografen till den här bilden och sa att okej, om det förekommer liksom i nyhetsrapporteringen men att det ständigt och jämt visas den här bilden eftersom det var den enda som fanns så ska ni ha tillstånd från mig, det är ändå jag som är fotograf. Och då hävdade de som hade publicerat att det där är bara en vanlig skolbild. Det finns miljontals sådana där i ljusblå bakgrund och, så någon, och så ut och så in med nästa. Så då sa de, det är inte originellt, det är inte skyddat för upphovsrätt. Det finns liksom ingen sån tanke bakom. Men då gick EU-domstolen in och hade de här resonemangen kring att jo, men det är belysning och det är bakgrund. Och de har bett att de ska titta åt ett visst håll och det räcker. Det finns ett utrymme för kreativa val. Så den blev skyddad av upphovsrätt. Det betraktas som originellt. Varenda sån här foto, som skolfoto. Så det är inte så väldigt höga krav på någon konstnärlighet. Eller om det överhuvudtaget är det. Ja. Räcker det att man har med och hänvisar till upphovsmannen om man skulle vilja använda bilden? Eller måste man ha ett godkännande från upphovsmannen och måste det i så fall vara skriftligt? Det måste vara allt som omfattas av upphovsrätt. För det första så är det namn och respekt och allt där. Och det är det du säger, namn. Men man måste också ha tillstånd faktiskt. Sen hur man får det, det kan ju gå till på lite olika sätt. Att om det ligger på en sajt där man får användare eller man får det via bildupphovsrätt organisationen eller på något annat sätt. Men man måste ha ett okej från upphovsmannen. Ja, jag tror vi kan gå förbi den där, va? Så att det omfamnar ju väldigt mycket upphovsrätt. Men det finns ändå någon form av gräns. Och det här tror jag ni säkert har stött på. Att upphovsrätt skyddar inte en idé. Det svåra är ju att veta vad är skillnaden på idé och verk. Alltså var går gränsen? Jag vet inte om jag har med någon bild på det. Eller om det... Ja, precis den där. Ja, man ska ta någon enkel förklaring och då väljer jag ju förstås den allra enklaste då. Att om man har en idé om att man ska göra bilder eller texter eller filmer om vi tar djur med kläder på sig. Men det vet ju ni att det förekommer precis överallt. Det är inte skyddat. Så alla vi som sitter här kan göra... Vi kan använda idéer, och vi kan använda djur, och vi kan sätta på dem kläder, och vi kan låta dem prata, och vi kan ge dem karaktärer. Men om vi nu gör det, då ska vi inte göra det i den formen som redan någon annan har valt att göra. Så skillnaden mellan idé och form är att själva liksom, ja, den råa idén bakom en historia eller en bild eller någonting, den kan vi alla använda. Men inte det sätt som någon annan valt att uttrycka det. Så i det här fallet är idén med kläder på djur är det helt fri. Den kan vi fortsätta med. Men i just den formen då som Walt Disney har gjort så är det inte okej. Okay. Hur är det då med en del seriefigurer som används av andra konstnärer? Ja. När vi kommer in lite mer på upphovsrätten så är det just det här. Men hur långt sträcker sig skyddet? För någonstans borde man ju kunna... Man ska inte alltid behöva börja med vitt papper, utan man borde kunna få leka med det som redan finns. Och det får man. Man får absolut utgå från någon annans verk. Vi hade det som fråga där också.
Men det, då måste man ändå göra, det tillägg man måste göra är den här originalitetsförändringen. Det jag gör med verket måste vara så pass mycket att det blir mitt verk. Att jag har jobbat med min originalitet, jag har gjort om det på ett sätt. Så att det, nu är det något helt annat. Det kan vara att det blir en annan story, att det blir något parodi kring det hela. Men det ska vara någonting annat. Så att man får börja med någon annans, men man, det man går ut med måste vara ens eget. Jag tänkte på Warhol. Ja, precis. Han tog ju... Ja, det gjorde han verkligen. Jag undrar inte han har gjort något med Mickey Mouse också. Ja, just det, precis. Det som är intressant med så här appropriationskonst eller metakonst är att det är liksom en otroligt spännande konstform, men de jobbade väldigt mycket med licenser. Ja. Alltså de skrev alltså avtal. Campbell och med... Ja. Och just det där Campbell-fallet, ja. Alltså de här soppburkarna där man målade. Var det inte så att, alltså, ja ni får använda soppburkarna men jag vill ha en plan tavla i utbyte? Ja, det finns. Vilket är roligt. Och också Patricia Caulfield, den här liksom blommorna. Där, det var väl den första verket och där hade han inte tillstånd så hon skickade något brev och sa jag till att du har använt mina bilder. Och så sa han, ja men okej då, vad vill du ha? Engångssumma eller royalty? Och han var ju helt okänd så hon bara, ja jag tar nog helst engångsbelopp. Så, ja. Lasse Åberg, ja. Är det licens också då? Det vet jag faktiskt inte. Det handlar lite grann om det, hur långt kommer han. Men han har egentligen bara försatt dem i lite olika situationer. Mm. Är det inte så? Knutit fast dem och sådär. Så att det gäller att man tar sig bort ifrån det uttryck som originalkonstverket har. Men det kan vara också genom att ändra kontext. Och när jag säger när de här sakerna jag säger originalitet och att det ska förändras tillräckligt mycket, kommer det till domstol så är det inte Kristina och jag som sitter där och bedömer det, utan då plockar man in experter från de olika fälten. Om det är musik så från Musikakademin, om det är konst så är det från Konstakademin, Svenska Akademin som går in och gör en liksom bedömning av nej men det här uppfattar vi som originellt. Det här är den här typen av konstinriktning som nu är väldigt liksom viktig. Så att juristen säger att ni måste titta på om det här individuellt och om det kommer, men vi bestämmer inte det. Det gör man själv i de som kan, experter. Ja, visst det. Nu kommer vi lite grann in på, det var inte hela din fråga det här med maner, men koncept. Men om man säger så här, ja, det är mer det. Om man säger ett serieverk, som det var lite lustigt, för ni hade noll, de heter Norrsken. Vad sa du, vad heter de? De verken heter Norrsken. Alltså, ja, så de gör det, jaha. Ja. Jag hoppas att det inte var din bild som var där. Det är ett konstverk. Ja. Alltså, en serie som... Ja. Alla utgår, eller jag måste vara rakt på sak, det är installationer med ljus, där ljuset projiceras på slöjor. Ebba Bolin har vunnit ett utsmyckningsuppdrag för genomfört Stockholm Södra länken på sträng metall format till slöjor på vilket projiceras ljus. Och bilden som ligger på Trafikverkets hemsida är en datormanipulation. Men det ser ut som fotografier ur mina verk, alltså existerar. Och då är det egentligen det är det enda som spelar någon roll. För att om man har använt samma metod eller om man till och med har använt samma idé kan man säga då. Det är helt fritt. Men om slutresultatet ser ut som någonting som du eller någon annan har gjort, då är just det en kopia. Man kan säga så här att det verket som hon håller på med, det vet vi inte hur det kommer se ut. Nej. Men hon har fått uppdraget på något som ser ut som mina. Ja, nej men då är det det kan du agera på. Inte på att hon slöjer och belysning och allting.
Och tar man manér, om vi bara ska prata lite om det, så är det ju ett sätt att måla som man kanske direkt känner igen. Om vi tar Van Gogh eller någon av de här stora konstnärerna. Det får man får måla så hur mycket man vill. Så länge man inte målar precis av redan existerande verk. Och det är lite grann samma det här med att man vill inte snäva in utrymmet för skapande, utan man vill bara skydda det någon har åstadkommit i sin kreativa arbete. Så man vill liksom inte snäva in motiv, idéer, utan bara det specifika verket. Ja, kör lite. Ja. Jag ska säga några ord om motiv också bara. Egentligen, jag var inne på det lite grann kort från början. Eller vi kan ta månen igår eller vad vi nu vill. Norrsken. Så att själva motiven, om det nu är naturgivna eller någonting annat, är aldrig skyddat på upphovsrätt. Utan det är det sätt vi återskapar i våra verk. Någonting som kan vara lite svårt då att förstå kanske man ska säga. Det är ju om man väljer att stoppa in personer, kändisar eller grannen eller vad vet jag, i sina konstverk. Vad är det då som gäller? För det är uppenbarligen ett antal personer som kan bli upprörda över att man har valt att liksom stoppa in dem i sitt konstverk. Kommer ni ihåg hur det här slutade? Nej. Nej, men just när det gäller visuella bilder. Jag vet, det finns ju ett antal processer där man går på litterära verk. Alltså texter där man berättar om någon. Och det är därför att där kanske det är svårare att avgöra. Är det här, återger man verkligheten på något sätt? Det är det man letar efter. Har man förtalat den här personen genom att berätta en historia som folk tror på? Och det är egentligen det som är det viktiga. Är det här ett sätt att presentera en person för omvärlden som man tror är sant? Då kan det bli fråga om förtal. Men inte i något fall i Sverige. Det är ytterst, jag vet inte om jag har hittat ett enda rättsfall när jag letat i Europa heller. Där man tycker att en konstnärs användning av en fysisk person är intrång i personlighetsskyddet. Utan man tycker alltid att konstnären har rätt att leka lite med levande personer. Så här har upphovsmannen, Elisabeth, har mycket starkare skydd än alla de som är på bilden. Som inte har något skydd alls. Sen så kan ju de här skydden trigga som man bör, till exempel vill använda det här som reklam för, vad vet jag, pizza kanske. För då slår det till en lagstiftning som säger att ska du använda en person i din reklam, då ska du fråga den personen. Men om det bara handlar om upphovsrätten så är det bara Elisabeth Olsson Wallin som har ett skydd för den här. Och det finns ändå ganska grova påståenden om man säger i den här bilden. Men fortfarande så tänker man att folk förstår väl att det är konstnärens egen berättelse. Ja. Hur var det med bilden med Carola på fotografiska? Ja, precis. Kom bort nu för att den kunde ha... Nej, ja. Problemet var att man inte hade tillstånd från fotografen som hade tagit bilden. Så det hamnade helt i en upphovsrättslig fråga, inte en eventuell förtalsfråga av Carola. Utan det är alltså fotografens rättighet. Sen kan man ju tänka sig att om man har någonting som är väldigt provokativt så har det väl att göra med den institution som har det. Att vad kan hända, kan besökare reagera eller känna sig liksom ofredade. Men det är ju egentligen någonting helt annat. Men det var inte något skydd för Carola, utan det var precis. Jag vet inte om man tog bort den eller om man satte den bakom skynken. Nej, man målade över själva fotografiet på Carola och ersatte det så det blev en svart ruta. Just så var det. Kunde hända någonting? Nej, det var som Kristin. Det var ju en stor förändring. Eller, Men det var ju också den som hade gjort den större bilden, där den här Carola-bilden ingick, som gjorde det själv. Mm. Så att fotografiska hade inte kunnat gå dit och göra det. Mm. Då hade vi hamnat i andra regler som vi kommer nämna sen. Men om fotografiska, om man hade låtit det vara, så hade dels konstnären och fotografiska blivit ansvariga för att de inte hade tillstånd. Om man inte tyckte att det var så stor bearbetning. Alltså att man förändrade kontexten så mycket av den här bilden så att det faktiskt blev ett nytt verk totalt. Det skulle kunna bli så. Det vet man inte. Nu är det lite snabbt. Eller just det, du kör. Ska vi säga när vi tar paus? Det här med att använda kända personer i ett verk.
alltså, i ett annat sammanhang. Du får ju ändå inte göra det egentligen. Jo. Alltså problemet är, eller inte problemet, men faktum är att vi äger inte oss själva. Den lagstiftning som finns för att skydda oss själva, det är den här lagen om namn och bilder i reklam. Så vi får inte använda sig i kommersiella sammanhang hur som helst. Och sen finns det en personuppgiftslag som skyddar vår personliga integritet. Men den gör undantag både för journalistiska ändamål och för konstnärliga ändamål. Och det gör ju att, liksom, att måla av folk och göra dem till en del av ett verk, det är normalt sett tillåtet. Det gör det alltså. Ja, och det är ju samma sak, och det är lite jobbigt det där, för att ibland så kan man ju tycka att jag som kanske då är på en bild måste väl få säga någonting om hur den används, så det får jag inte göra. Däremot så har fotografen makten, så att säga. Så när det gäller bilder på vår dotter till exempel, som vi tycker att det vill ju vi bestämma vilka sammanhang hon förekommer. Det har vi väldigt lite att säga till om, förutom när det gäller bilder där vi äger upphovsrätten. Men i en sån här skolfotosituation, ja. Då, så att en skolfotograf skulle kunna ta alla de här bilderna för barnen och använda till vad den vill? Nej, det måste vara opinionsbildande eller konstnärligt syfte. Det får inte vara om, det, om det är ett konstnärligt syfte då? Ja, det ska man. Om han eller hon påstår att det är konst. Mm. Ja. För det måste, inte, är det inte något speciellt där? Alltså, Det man ska tänka på, det, för ofta så hör man när man diskuterar, men då påstår jag det. Men man gör alltid en total genomsyn, man tittar så här, är det här ett konstnärligt syfte? Och till exempel, det finns ett antal mål där man har lagt upp bilder av andra på Instagram. Där är det inget konstnärligt syfte, det är inget opinionsbildande syfte. Utan det kan vara allt ifrån förtal till att man har brutit mot personuppgiftslagen. Så det har man konstaterat, att om man bara lägger ut det på det sättet, det är inte okej. Vare sig enligt brottsbalken eller personuppgiftslagen. Men om vi säger att det är ett galleri, liksom, att de printar ut alla de här barnen i ett stort och hänger upp det i ett galleri, det skulle vara okej. Det skulle kunna vara okej. Mm. Om du båda... Alltså, jag var med om att det kommer en fotograf, en filmare, till min utställning och filmar det hela och plåtar utställningen utan att fråga mig. Ja. Man kan tycka att all reklam är bra reklam och så. Men nu sitter han på det här materialet. Mm. Ska jag... Vem... Alltså jag tänker så här, i fortsättningen så vill jag gärna informera på något sätt på mina utställningar i samråd med galleristen, att printa ut någonting och ha den på väggen på utställningen, just det här med upphovsrätten. Att ni som kommer in gratis på det galleriet, ni får gärna titta, men ni får först läsa det här, informationen. Ja. Ja, och, det och jag skulle vilja faktiskt för min kommande utställning nu så att göra det här, en A4. Och det, kan vi säga att upphovsrätten skyddar ju den situationen egentligen, att de får ju inte ta bilder och använda bilder hur som helst, för där har ju upphovsmannen ett skydd. Utan det är ju snarare så att i vissa sammanhang så kanske man vill att folk ska fotografera och lägga ut i sociala medier. Till exempel Kusama-utställningen som var på Moderna här, det flödade ju över i sociala medier av bilder för alla som hade varit där. Och ska man göra det tillåtet om man vill att det ska hända, då krävs egentligen ett avtal. För det är egentligen inte tillåtet om avtalet inte finns. Men det som skiljer här, i det här, ditt exempel, då, eller egentligen innehåller båda delar, det är att det jag pratade om, det var det här med om man tar en person och stoppar in i sitt skapande. Då kan inte den personen säga att det där vill inte jag vara med om. Men om du tar någon annans konstverk så måste du ha tillstånd. Så att du kan inte använda någon annans konst i ditt eget flöde eller i ditt eget skapande. Och i det här fallet så hade han filmat då din konst, som jag fattade det som. Ja, och då, absolut. Ja, och då måste det... Ja. Har han filmat utställningen och sen har han säkert tagit bilder både på mig och mina verk. Ja, nej, men då, bilderna på dig har det svårare att stoppa, för det kan vara nyhetsrapportering eller något liknande. Men däremot bilderna på din konst. Så att ett konstnär har fast starkare skydd än, i de här sammanhangen än vad en person har för sitt utseende. Men vad får han göra med de bilderna då? Vi kommer ju till det sen om hur upphovsrätten skyddar. Så att vi kommer tillbaka till det. Jag hade en fråga där innan. Om du använder en person i en
är en bild som du använder också i reklamsammanhang för att sälja någonting eller så. Du har stoppat in. Hur är det då? Ja, då gäller ju den här lagen om namn och bildreklam. Att alltså, och som kräver tillstånd för att använda någon i reklam. Då är det reklamsammanhang, men om det bara är konstnärligt, då och lagen om namn och bildreklam gäller bara levande personer. Så är det liksom, men det är levande personer. Men då kan du inte använda det i reklamsammanhang, utan om det är mer konstnärligt på utställningen. Och inte ens reklam för utställningen. Då får du välja bort den bilden när det gäller marknadsföringen av din utställning. Jag har tagit många hundra bilder jag har bett tillstånd av, som är satt ihop i långa remsor. Och jag nu istället helt fräckt tog bilder av hela gänget här och klippte ut dem. Det har jag rätt att göra till min konstnärliga istället. Ja, ska vi tillbaka till det här med idéer? För det är ju egentligen det här med idéer och gränsdragningar där som vi är. Att det som är viktigt av det som Katarina har gått igenom, det är just att upphovsrätten skyddar konkreta uttryck. Alltså det uttryck jag har gett min idé. Inte idén i sig, inte motivet i sig, utan det här konkreta uttrycket. Och anledningen till att vi har det så, det är att öppna både för kreativitet. Att om någon kommer på en idé, jag skulle kunna måla av det här, den här typen av föremål. Ja, då är den idén fri för andra att använda. Det vi inte får använda är samma uttryckssätt. Och det är också en viktig gränsdragning gentemot yttrandefriheten. För annars så skulle ju någon kunna då liksom begränsa människors möjligheter till debatt och diskussion genom upphovsrätten. Och det vill man inte åstadkomma. I vissa sammanhang kan det dock finnas ett behov av att skydda idéer. Det kan vara till exempel att vi kommer på en idé om vårt konstnärliga skapande. Vi vill göra någonting på en viss plats eller med en viss aktör. Och vi vill inte att den idén ska tas av någon annan. För vi vill kunna förverkliga den idén. Och då är ju frågan så, men upphovsrätten funkar inte som skydd i de sammanhangen. Och det betyder att om jag inleder en diskussion med en gallerist eller med en viss lokal där jag skulle vilja vara, då skulle de kunna ta idén och genomföra den med någon annan. Och det vill man ju inte. Och som sagt, upphovsrätten gav inte så mycket skydd. Men det finns andra möjligheter. Det finns till exempel en lag om skydd för företagshemligheter. Och den lagstiftningen, den kan åberopas av alla som är att klassa som näringsidkare. Och då kanske man som konstnär inte har en jättetydlig identitet som näringsidkare. Men de kraven på liksom så här, näringsidkare, det är någon form av ekonomisk aktivitet. Och det betyder alltså att liksom, säljer man konst, då är man att betrakta som näringsidkare i den här lagens mening. Och det gör att vi kan använda lagen i diskussioner med andra. Med galleri eller konsthall eller en kommun, eller inte kommun för de är offentliga, förlåt. Men liksom med andra som vi skulle vilja samarbeta med. Och då känner man kanske där, jaha, ska jag komma springande med ett sekretessavtal? Första mötet, skriv under! Men lagen är så konstruerad att den ställer inte den typen av formella krav. Utan det räcker att man är tydlig om att den här informationen ska behandlas konfidentiellt. Så lämnar man över en presentation, några skisser och skriver konfidentiellt. Så är det så att då har de som tagit emot den här informationen, de har ett skadeståndskrav hängande över sig. De har alltså ett ansvar. Så skulle de ta idén och använda idén, då kan man alltså protestera och kräva ersättning för att de har utnyttjat idén som ni kom med. Så den möjligheten finns. Och det viktiga är just krav på tydlighet. Det här ska vara konfidentiellt. Och det gör ju också det här att liksom så här, idéer att de är svåra att skydda, men också just att tänka på att avtal och andra relationer kan vara otroligt viktiga för att så att säga blockera ut andra. Om vi tänker oss Christos till exempel som klädde in Reichstag i Berlin. Om han presenterar idén för dem och säger att det här skulle jag vilja göra, då är ju avtalet och den relationen till Reichstag, det är det viktiga. Det är det som skyddar hans idé. Inte någonting annat.
Så det är också ett sätt då att använda avtal. Då har vi närmat oss det. Vi har tittat på vem det är som kan få ett upphovsrättsligt skydd och vad det är som kan få ett upphovsrättsligt skydd och vad som då faller utanför så här långt. Och nästa fråga som vi ska brottas med, det är hur det upphovsrättsliga skyddet är utformat. Alltså hur ser det här upphovsrättsliga skyddet ut? Och lagen, om vi ser tillbaka till första paragrafen upphovsrättslagen, den säger ju inte så jättemycket. För då står det så här, ja, den har upphovsrätt till verket. Men då är ju frågan vad det innebär. Ja, upphovsrätten består av två delar. Så den har två väldigt tydliga ben. Det ena tydliga benet, det är det som man kallar för den ideella rätten. Det här tankegodset kommer från fransk rätt och de kallar det för droit moral. Så det är sådana moralisk rätt. Och det handlar väldigt mycket om upphovsmannens relation till sitt verk. Alltså det här liksom, känslomässiga relationer kan man uttrycka det som. Och sen har vi det som kallas då ofta för ekonomiska rättigheter i upphovsrätten. Och de här ekonomiska rättigheterna, så egentligen så klingar de fel. För det skickar lite en signal om att folk får göra vad som helst så länge ingen tjänar pengar. Men det är faktiskt inte så de är konstruerade. Utan de är konstruerade som att de blir en förfogande rätt. Alltså rätt att bestämma över verket. Och den rätten att bestämma gäller då alltså, oavsett om någon tjänar pengar på det eller inte. Så kan det ändå vara upphovsrättsintrång. Och om vi säger så, vad betyder det här? Ja, det upphovsrätten ger, om vi säger övergripande. Dels så handlar det om det här med pengar och möjligheter att få ersättning när någon gör någonting med ens verk. Men också just möjligheten att skapa kontroll. I vilket sammanhang vill jag att mitt verk ska finnas? Hur vill jag att mitt verk ska användas? Ska det användas i reklam till exempel? Politiska skäl, någonting sådär. Den möjligheten till kontroll, det är det jag får genom upphovsrätten. Jag funderar på det, ska vi ta en rast nu? Innan vi går in på den ideella rätten. Så vi tar, ser vi 10 minuter? Ja, 10 minuters rast. Den ena delen av upphovsrätten, jag sa ju att upphovsrätten består av två delar. Dels de här, det som kallas då för ekonomiska rättigheter, det man kan kalla förfoganderätter. Och dels då det är den ideella rätten. Och jag ska börja med att beskriva den ideella rätten. Och den ideella rätten, det är en del av upphovsrätten som fokuserar på, och man kan uttrycka det på olika sätt. Man skulle kunna uttrycka det som det känslopjunkiga i upphovsrätten. Vilket uttrycker väldigt raljant. Eller så tänker man liksom en bild av den här, den som står och skapar någonting. Det de gör är ju att använda sin själ, sitt intellekt för att skapa någonting. Det som de har skapat, det är deras andas barn. Och den relationen mellan den som har skapat och det skapade, det är ungefär som en relation mellan förälder och ett vanligt fysiskt barn. Och det är den relationen som den ideella rätten fokuserar på. Och den här ideella rätten, den består i sin tur också av två delar. Den ena delen, och nu är det verkligen att beklaga att de här bilderna inte blev så snygga. Men den första delen, det är den här som brukar kallas för namngivningsrätt. Och namngivningsrätten, det innebär att när verket görs tillgängligt för allmänheten på något sätt, så ska upphovsmannen namnges i enlighet med god sed. Och det innebär alltså att om man har skapat någonting så ska man sätta ut namnet. Alltså det ska stå, vem är det som har skapat det här? Det finns flera rättsfall och andra incidenter som handlar om just det här. Till exempel så finns ett rättsfall från Högsta domstolen som kallas för stadens löjtnant. Där det handlar om att Sveriges Television spelade musik och inte angav
vem som hade skrivit musiken. Och det kan man se om man nu tittar på TV, så ser man att alla TV-kanalerna är väldigt noga med att skriva ut text och musik. Även i de här tävlingsprogrammen när deltagarna bara ställer sig upp och spontant sjunger direkt text och musik. Och det är för att Sveriges Television då blev fällda i Högsta domstolen för att de inte hade namngivit. När det gäller vanliga fotografer, då har det utvecklats en praxis som säger att fotografen ska ha dubbelt betalt om man inte har blivit namngiven. Så det innebär alltså att om man är en frilansfotograf och så säljer man en bild för 2000 kronor till en tidning och så skriver de inte ut vem fotografen är. Ja, då har man alltså rätt att få lika mycket till. Så det här är alltså namngivningsrätten är väldigt viktig och ger också då ekonomiska möjligheter. Så man kan alltså få skadestånd när man inte har blivit namngiven. Och den här rätten, den har man kvar även om man har sålt upphovsrätten. För den här delen av upphovsrätten kan vi inte sälja. Den kan vi inte överlåta till andra. Den andra delen av den ideella rätten, den brukar kallas för respekträtt. Och det handlar om att man inte får ändra verken så att man kränker upphovsmannens litterära eller konstnärliga anseende eller egenart. Som då fortsätter någonstans här nere då, som inte är med på bilden i den här versionen. Och det är just en respekträtt. Nu ska vi respektera verket och upphovsmannens relation till sitt verk. Och det här har också varit föremål för rättslig prövning. Bland annat i det här målet. Det var ett mål som gällde två filmer. Där TV4 hade visat filmerna och de hade köpt rätten att visa filmerna. Men de gjorde reklamavbrott. Och Claes Eriksson i det ena fallet och Vilgot Sjöman i det andra fallet tyckte att det var just en kränkande ändring av deras verk. Att det var kränkande när man bröt för reklam i de här målen. Eller i de här filmerna. Och det som man gör när vi ska titta på det här. Då handlar det just om vad är det som har hänt med verken? Och är det kränkande för just de här verken? Och det som man tittar på i det här fallet så båda filmerna hade en väldigt speciell karaktär. Regissörerna kunde i domstolen beskriva vad hade de velat ge uttryck för i filmerna. Och hade det förändrats genom reklamavbrotten? Om vi tar bara ett exempel av de där två filmerna. Så filmen Alfred handlar om Alfred Nobel. Filmen utspelar sig på Alfred Nobels tid, alltså sent 1800-tal. Vilgot Sjöman beskriver hur han har velat skapa en 1800-talskänsla i filmen. Det betyder att lysrörsljus finns ju inte, så det är ett mjukare ljus. Det är också ett annat tempo. De hade inte liksom vårt liksom hetsiga tempo, utan tanken var att åskådaren skulle sjunka in i 1800-talet och sättas i den sinnesstämningen. Vad händer då om man köp lejon! Alltså man bryter ju hela den stämning som regissören har lagt sig vinn om att skapa. Alltså hans konstnärliga uttryck hade man då förvanskat, eller man nu ska uttrycka det. Vilket alltså gjorde att det var fel enligt det här ideella rätten. Så det fick man alltså inte göra. Däremot så var det ju så att man tyckte ju inte att deras litterära eller konstnärliga anseende hade blivit kränkt. Men just den här egenarten, det som de hade skapat i sina filmer. Men vad ledde det till? Ja, TV4 blev fällda i Högsta domstolen. Och, och det betyder alltså att de fick betala skadestånd till upphovsmännen. Och fick en rejäl smäll på fingrarna att förlora Högsta domstolen. Nu är det ju så här, det jag sa för, vi kommer ju in på avtalsfrågor sen. Men då är det ju så här att de hade ju köpt en visningsrätt. Nu hade de inte avtalat uttryckligen att de ville göra reklamavbrott. Och då fick de inte göra reklamavbrotten, för det stod inte i avtalet att de fick göra det. Snabbt som blixten så ändrar de ju sina avtal och skriver nu in i avtalen att de gör reklamavbrott.
Och det innebär ju att filmskapare som Vilgot Sjöman är ju avliden, men Claes Eriksson som fortfarande lever, han kommer ju inte sälja visningsrätter till TV4, för de gör reklamavbrott. Så enkelt är det. Men det finns ett problem, med, eller problem. Det finns gränser för den ideella rätten, vilket det här målet handlade om. Alfons Åberg, eller brukar kallas för Alfons-målet. För när vi pratar om det här, den ideella rätten, så måste det vara så att vi fortfarande kan prata om att det är samma verk. Och det innebär alltså att om det har skett någonting med verket som gör att det inte riktigt längre är samma verk, ja, då kan vi i vissa fall då helt strunta i ursprungsupphovsmannen. Och i det här fallet så ser det lite extra sorgligt kanske, därför att Gunilla Bergströms relation till Alfons är ju verkligen den mamma-barn-relationen. Och det som hände, bakgrunden till målet, det var att några som jobbade på Sveriges Radio upptäckte att Alfons på danska betyder hallick. Och det var ju jätteroligt, tyckte de. Och då gjorde de så att de klippte ihop repliker från Alfons filmer med repliker från en dansk film som heter Pusher, som utspelar sig i Köpenhamns undre värld. Och det är alltså, det är knark, det är prostitution, liksom så. Och så klippte de ihop de här replikerna. Och kan säga så här, det blev faktiskt jätteroligt. Och jag nästan skäms för att säga det, men det blev faktiskt jätteroligt. Men problemet var ju, hur upplevde Gunilla Bergström det här? Ja, alltså det var ju som att man hade gjort någonting med hennes fysiska barn i princip. Så hon tyckte ju det här var absolut inte okej och går till domstol. Och motiverar det med då den ideella rätten. Vad säger då Högsta domstolen? Ja, de menade att det här nya som hade skapats, alltså tagit från Alfons-filmerna där vi verkligen känner igen och visar, alltså jag är uppvuxen med de där filmerna, så man känner igen direkt på tonval och repliker direkt, det här är Alfons. Men när man hade klippt ihop det med replikerna från filmen Pusher, så hade man skapat någonting nytt. Ett nytt självständigt verk som stod på egna ben. Och det är alltså då att det här hade blivit ett nytt självständigt verk. Och det är alltså då en parodi, en travesti. Och det är tillåtet. Det vill säga, då kan vi inte åberopa den ideella rätten. Hur ledsen och kränkt hon än kände sig, så har hon inget verktyg i upphovsrätten där. Därför att det här är någonting som upphovsrätten helt enkelt tillåter. Så det här är tillåtet. Tanken med det här, det är alltså då också just att vi använder verket, vi gör någonting som just ger en annan karaktär. Vi vrider, vi vänder, och då är det nästan så att vi måste använda originalverket för att kunna göra det. För det är de som vi liksom travesterar och så vidare. Och det är alltså då fullt tillåtet. Och jag har redan nämnt det här, men det här är en viktig... Ja, absolut. Innan paus, då fick vi veta att idéer är inte skyddade. Och nu blir jag förvirrad, var är skillnaden mellan de idéer som inte är skyddade och idéer som faller inom ideella rätt? Ja, alltså det som skyddar sin ideella rätten, det är ju när någonting sker med konkreta verk. Alltså det här konkreta uttrycket, inte de bakomliggande idéerna. Utan upphovsrätten, alltså om vi säger så här att vi vandrar oss in i upphovsrätten, att det som då får skydd i upphovsrätten, det är just bara de konkreta uttrycken. Och den ideella rätten skyddar alltså när det är någonting som sker med det konkreta uttrycket. I Alfons fall, alltså just Alfons, för det är ju då, de här filmerna bygger ju på hennes böcker, hon äger upphovsrätten till de konkreta uttrycken. Och det är ju just som sagt att de hade gjort någonting annat. Det är inte längre samma uttryck, om man uttrycker det så. Så förändrar du så att det blir ett annat uttryck, då faller det utanför. Ja. Kanske lite långsamt, men den som har gjort rösten till Alfons, skulle den personen på något sätt kunna
hävda, där är det inte fråga om upphovsrätt. Jo, alltså men... de får ju vad man kallar för en närstående rättighet i form av utövande konstnärer, så skådespelare och så vidare. Och det är möjligt att de hade kunnat driva det faktiskt. Och då är det Björn Gustafsson som, för det är hans röst som användes. Så det är möjligt att säga att men här har ni gjort någonting ni inte fick. Jag tror den hade nog kanske varit svårare, men lite av andra skäl. Bland annat så är det ju så att deras rättighet, det är fortfarande, man kan förmodligen då säga så att ja, men det har kommit in i en ny kontext och det har inte utnyttjats på ett sådant sätt som då blir fel enligt upphovsrätten. Faktiskt. Men som sagt, det har ju inte prövats. Han gick inte till domstol. Men, som jag var inne på, så är det så att vi kan inte avtala bort de här ideella rättigheterna. Vi kan inte överlåta det till någon annan. Vi kan inte heller kliva av från den ideella rätten för all framtid. Utan den här ligger kvar hos den där fysiska personen som jag pratade om i början. Vem får upphovsrätten? Och det innebär till exempel att det som vi ser i så här amerikansk rätt, så är det så att upphovsrätten kan uppkomma hos ett företag, Disney till exempel. Och sen står det copyright Disney. Det är fel enligt vår upphovsrätt. Även om upphovsrätten har förvärvats av ett företag, så är det den som skapade som ska bli namngiven. Så det, rättigheten ligger där. Sen kan vi för sig lägga till, sa jag inte, att det är i enlighet med god sed. I vissa sammanhang namnger man inte. Reklamradio till exempel, vissa reklambilder namnger man inte vem det är som har gjort. Så det finns ett utrymme för att inte namnge. Och det här innebär ju också att även om vi har sålt alla ekonomiska rättigheter så är fortfarande rätten att bli namngiven. När regeringen Reinfeldt tillträdde 2006 så tog man nya pressbilder och köpte loss alla de här ekonomiska rättigheterna. För det skulle ligga på regeringens hemsida, medierna skulle få gå in och hämta de där pressbilderna och använda gratis. Tidningarna namngav inte fotografen. Den fotografen skickade kravbrev till tidningarna och tidningarna betalade. Därför att den rätten ligger kvar hos fotografen, även om de får fritt använda bilderna. Så att vi kan inte släppa det här till någon annan. Man uttrycker det som att man kan efterge. Och efterge handlar alltså om att jag säger det är okej nu. Och då står det just till en då begränsad användning, till ett visst sammanhang. Till exempel då när TV4 ska visa film och klippa för reklam. Då säger jag, ja, nu ska ni visa den här filmen under november månad. Ni får bryta för reklam. Och då är det alltså för det sammanhanget, inte för att släppa för all framtid. Det innebär också att vi tittar på varje incident, eller om jag ska säga, för sig. Så det här är verkligen tillfälle för tillfälle. Så att till exempel i just reklambrottsmålet så säger TV4 att Vilgot Sjöman, han hade ju minsann släppt en visningsrätt i Kanal 5 tidigare. Och de bröt ju för reklam och då hade han inte protesterat. Så då måste han ju tycka att det är okej nu. Nej. Han har ett väldigt starkt skydd i den här skrivningarna. Så att det var inget godtagbart skäl för TV4 att bryta för reklam utan att ha avtalat sig till den rätten. Ska vi lämna över till Katarina? Ja, det får du. Nu kommer jag ha den här precis som mitt manus. Ja, precis. Då går vi över till det som... Förlåt, vad hände? Det är ljudkillen här som är... Är det för högt? Är det bra? Ja. Jo, det är det som kallas för den ekonomiska rätten, eller som vi har kallat det för här, exklusiv förfoganderätt. Och det är lite för att ta bort fokus på att det handlar om att få pengar för någonting eller tjäna pengar på någonting. Utan det handlar egentligen om att upphovsmannen kan bestämma vad man ska få göra med verket. Ska man få kopiera det, ska man få föra ut det till omvärlden på något sätt. Och så här står det då i lagtexten. Och då, som ni ser där, använder man det här med uteslutande rätt att. Och sen så är det någon juridisk skrivning som betyder framställa exemplar, som egentligen då är motsvarigheten till kopiering.
Och sen är det att göra det tillgängligt för allmänheten. Och det är precis egentligen det som står där. Alltså alla olika sätt vi har att presentera ett verk för omvärlden, det bestämmer upphovsmannen över. Du tycker det är högt här, men tycker det är lågt. Är det tillräckligt högt på micken? Lite högre. Okej. Det är svårt att höra för dem här ute. Jag har inte den micken överhuvudtaget. Funkar inte den? Den går direkt till sämre, den går inte ut här. Jaha, jag förstår. Jag förstår. Jaha, nu är jag med. Den går bara in till... Bra, jag är med. Jag pratar högre, då checkar jag bara. Ja, men då så. Då pratar jag lite högre nu då. Här igen då, kopiering och tillgängliggörande. Sen ser ni längst ner här så står det också att i det här så ligger alla ändringar, översättningar, bearbetningar av verket. Och det gäller ju så långt det ligger kvar inom det. Så en översättning av ett litterärt verk, ja, men då är det översättaren och ursprungsförfattaren. En bearbetning av en bild. Ja, så länge det ligger väldigt nära originalbilden så är det ursprungsupphovsmannen som har rätt att bestämma över det. Men i det ögonblick då man kommer så långt i sin bearbetning att det blir någonting nytt, då släpper det ursprungliga verkets upphovsman, då släpper det taget. Men fram till dess, alltså det finns ett utrymme utanför den exakta kopian som upphovsmannen också bestämmer över. Ja, då skulle man kunna tänka sig att kopiering, vad är det då? Ja, det kanske, ska det vara en gå till på något visst sätt? Men där ska man egentligen bortse från vilken teknisk form det är fråga om och bara koncentrera sig på, förekommer nu verket i ytterligare ett exemplar? Det är liksom den grunddefinitionen av en kopia. Så om jag fotar av eller om jag filmar en filmkamera, ritar av, lägger in det i kopieringsapparaten, skannar, laddar ner. Alla de här formerna åstadkommer ju ytterligare ett eller flera exemplar och då är det en kopia. Så då gäller det att, jag menar det finns vissa undantag att göra det privat. Och det har de integritetsfrågor att göra, att alla behöver inte veta vad vi sitter och läser och tittar på hemma. Men så fort man väljer att göra det i större skala eller till en mer publikgrupp, då måste man ha tillstånd. Jag ska ta den där, den var inte riktigt likadan. Men får jag fråga, tillstånd från den här bilden och vem det nu är som har målat den? Vilket tillstånd är du? Vilken av dem? Jag tänker på Madonna-bilden här. Ja. Var söker du tillstånd för att använda den bilden? Vart jag söker? Nej, men du sa att man måste ha tillstånd. Ja, men precis. Så då försöker man reda på upphovsmannen eller den som sitter på de rättigheterna. Och vi kan komma tillbaka till... Så att rent teoretiskt är det så. Man ska leta reda på upphovsmannen. Och sen kan man ju själv komma fram till att ibland känns det helt omöjligt. Men det är ändå lättare än vad man tror. Dels så finns det de här organisationerna som representerar många olika typer av upphovsmän. Men sen så får man väl lite grann, om man verkligen har ett behov av att använda just den bilden så får man söka sig fram helt enkelt. Ja. Men alla museihoppar och sånt som säljer reproduktioner av olika verk, måste de ha tillstånd då? Ja, måste de ha. Om det är skyddat av upphovsrätt. Men de måste annars ha tillstånd från fotografen som har gjort det, om det inte är en anställd som de har då köpt loss via anställningen. Så att det har de, absolut. Det här är egentligen också bara liksom en illustration av vilken typ av, när kan det vara frågan om kopiering, och det är verkligen väldig variation så att man behöver egentligen inte sätta sig ner och fundera på vilken teknisk form det är, utan det är det här enkla att har man åstadkommit ytterligare ett exemplar, då har man gjort en kopia. Ja. Den där skulpturen då som du sätter på fotografi, räknades den som en typ av kopiering eller hur? Ja, det ska se. Jag kan gå dit på en gång så hoppar jag över några av de här.
Aj, den är så långsam. Jag kan komma till, eller jag går igenom det här. Nej, ja, det här är ett annat exempel faktiskt. Som jag ska förklara hur långt kopieringsrätten sträcker sig. I det här fallet så var det ett företag som gjorde, de specialiserade sig på att förflytta planscher rent tekniskt från en pappers, ja, bara ett pappersunderlag. Sen så la man över det på en canvas och då blir det ju en helt annan känsla kring det verket. Men de sa att vi har inte gjort en kopia utan vi har tagit den här planschen och sen har vi bara lekt med den tekniskt. Så just den här, att det finns inte två utan det finns en men det är ett annat medium. Och då prövades det av EU-domstolen och sa att ja, men ni har faktiskt just det här mediebytet faktiskt också. Även om det var rent tekniskt, det betraktar vi som en kopiering. Så att det handlar lite grann om vad har man förändrat ursprungsverket? Har man förflyttat det på ett nytt medium? I det här fallet då rent tekniskt. Man skulle kunna tänka sig att de målade av det istället. Då hade det varit traditionell form av kopiering. Så det omfattar även nya former då, att plocka över verk. Nej, jag ska inte gå in på den där. Men det är ett ganska nytt EU-verk. Det är så långsam den här. Jag ska stanna kvar lite grann i kopieringsrätten. För att som jag sa från början så täcker den in också bearbetning. Alltså det finns ett visst utrymme utanför en ren kopiering som också styrs av upphovsmannen. Men i ett visst läge, och då brukar man prata om att om man i fri anslutning till ett verk åstadkommit ett nytt och självständigt verk. Då är man helt plötsligt, om man säger fri från ursprungsupphovsmannen, då har man lagt in så mycket originalitet i sin bearbetning att det blir ett nytt verk. Jag vet inte om ni känner till historien bakom de här. Vanliga Kalle Anka och han heter Arne Anka. Jag ska bara dra den kort för jag tror att den figurerar ibland, men kanske mer på 80-90-talet var det kanske. Ja. Det är Charlie Christiansen som gjorde en serie med Arne Anka som karaktär är så långt ifrån Kalle Anka som man kan komma. En liksom ungkar som hänger på pubben och är oförskämd mot allt och alla och verkligen inte snäll med barn och så vidare. Som ni ser så utseendemässigt så liknar han Kalle Anka. Då skulle man kunna tänka att karaktären är så långt ifrån så att ingen skulle komma på tanken att det är vanliga Kalle Anka. Det blev ändå en process. Han fick lite brev från Walt Disney där de sa att ja, du har kopierat Kalle Anka, det har du inte rätt till, då ska det vara tillstånd. Och han gjorde motstånd till att börja med. Sen tror jag gick vidare och man jämförde uttrycksformerna. Man jämför egentligen inte, när det gäller bild så jämför man själva bilden, så själva uttrycket. När det gäller litterära texter, då kanske man jämför själva berättelsen och hur man har använt sitt sätt att berätta rent textmässigt. Och det var väl osäkert om han skulle anses ha kopierat Walt Disney. Så det han gjorde i det fallet, nu har jag ingen bild på det, men det var att han valde att i nästa serieslipp så satte han på en lösnäbb på Arne Anka. Och i några av de här rutorna så säger han att farbror Walt har bett mig att köpa en lösnäbb och sätta på. Men det var ju hans sätt att förändra formen. För här var man osäker på om de låg för nära helt enkelt i form. Jag tror egentligen att vi kanske skulle idag ha accepterat eftersom det, karaktären och kontexten är så annorlunda. Och det är lite mer liberalt nu. Man förflyttar en visuell form till en helt ny kontext. Men vid den här tiden så var det lite skarpare regler för användning. Nej, nu gör jag på den, nu gör jag på fel. Här kommer vi till den här. Det var du som frågade lite om den. Ja, om du drar frågan igen bara så kan vi liksom... Ja, den som Susanna då, hon var alltså tvungen att begära tillstånd från fotografen för att göra skulpturen av fotot. Eftersom hon ju har gjort en
i den, något sån här exakt avbildning av. Mm. Mm. Och det är ingen tvekan om att det är så det ska betyda. Eller, eftersom det är ett sånt helt nytt medium, du ser bara en yta och du skapar allt omkring annat. Kan inte det anses vara ett eget? Nej, om vi tar det här som ett exempel, att det är ett nytt medium. Men det är på något sätt ändå samma form uttryck. Det är den här damen som liksom reagerar mot någonting på ett visst sätt. Om det skulle ha förändrat kontext, om man hade använt det på ett annat sätt, då är det möjligt att man hade tagit sig bort ifrån den ursprungliga berättelsen i bilden. Men det låg så pass nära så att hon har tillstånd. Ja, hon har tillstånd från fotografen. Jag vet inte om hon hade det från början, men jag vet att hon har det nu i alla fall. Så det är helt... Men det var ju också så att sonen till den här kvinnan var väldigt arg. Ja, det var egentligen den här historien om att det skulle ställas upp som skulptur på ett torg. Jag kommer inte ihåg riktigt vart det var. Och då, ja, det var Sigtuna tror jag. Och han ville inte gå med på att, eftersom man då ansåg att det var en kopia, så styr man ju också över i vilka sammanhang ska den här kopian förekomma. Och då sa han nej till skulpturen skulle sättas upp på torget. Ja, han ville ju inte ha sin mamma. Nej, han tyckte att det där var en sorglig historia och allt möjligt sånt där. Så att i det här fallet, eftersom hon... ja, just det. Nej, vänta nu. Precis. Det handlade om den integritetsfrågan, om man skulle kunna använda... Och där tror jag man gjorde det för att vara... på något sätt visa respekt för henne. För rent upphovsrättsligt, just det. Och det. Rent upphovsrättsligt kunde, hade han ingenting med det att göra. Eftersom hon bara var liksom motivet för verket. Men om hon skulle stå där med en väska, eller något annat än en väska, om hon står där med en fågel i handen, då är det ju inte exakt kopia på, alltså, nu står hon där med klänning och alltihopa, nu är det avbildats. Hur tolkar man det i så fall? Ja, vi kan ta den här. Ser, för att det blir ju också ett annat sammanhang, hon står där med gräs runt. Och den andra bilden så var det en massa människor som du sa här nere. Att det är en annat sammanhang. Men om man står med en fågel som ska flyga, det blir liksom en annan grej. Då blev det ju en ny sak. Men nu är det för att det är en väska där. Men om hon hade stått, för exempelvis, vad tror du att det skulle... Nej, jag tror att, det var svårt. Den berättelsen som skulpturen ger är för nära den berättelsen som fotografiet ger. Ja, jag tycker det. Med civil courage och reaktion mot... Okej. Jag vet inte vad du säger om det. Det man kan tänka på är att upphovsrätten pratar ibland om yttre form och inre form. Och yttre form, det är precis liksom var går linjer och så vidare. Och den inre formen är liksom just karaktären och berättelsen. Och det är båda de delarna man tittar på. I det här fallet så är det ju just att det är samma inre form, det är samma karaktär. Ja, om man gör jämförelse med Alfonsmålet. Så det som hade hänt i det målet var ju att det är ju inte alls samma inre form. Det var ju någonting helt annat och alltså blev det liksom utanför upphovsrätten. Här har vi fortfarande samma inre form och alltså blir det ett upphovsrättligt dilemma. Men jag tänkte på om hon står med någon annan föremål. Ja, och det är ju då frågan om, när har vi skiftat berättelsen? Sorry, när har vi skiftat berättelsen? Ja, nej. Och det är kanske en tolkningsfråga. Ja, då. Ja, precis. Då kanske hon har något annat och flyg. Ja. Liksom, ja. Eller... Ja, precis. Men man kan också behålla formen, men om man ändå lyckas få till en annan berättelse. Som det här är också ett ganska nytt rättsfall. Det ena är Mark Lembergs foto av Christer Pettersson som användes ganska mycket i samband med rättegången kring Olof Palme-mordet. Det andra är en tavla som är gjord några år senare och den kallas för Scapegoat. Vad tycker ni? Tycker ni att det är en tillräcklig bearbetning av, om vi säger, bilden av Christer Pettersson till att börja med? Nej. Nej? Förklara lite mer. Jag kan inte motivera mig. Jag tycker, som du pratar om inre form, att det är så tydligt. Mm. Eller håller ni med? Det är för nära, tycker jag. Man, det är för nära. Man får inte använda ett foto på det sättet, tycker jag. Nej. Så att man, om man... ska måla ett porträtt och någon så får man använda sitt eget foto, men
Om man använder någon annans foto, då måste man be fotograferna. Tycker ni att det berättas olika saker i de här? Ja. Kan du utveckla lite mer hur du tänker då? Nej, men det ena är ju om man skulle gjort ett porträtt. Då tycker jag att det hade varit klockrent att man liksom gjorde en avbildning. Här har han ju gjort ett helt annat innehåll i filmen. Och byggt upp en bild i ett helt annat medium. Så att jag tycker att det är en helt annan bild. Men kan du förklara varför var han tvungen att lägga sig så nära det här fotot? Kan det finnas någon förklaring till att han väljer att inte bearbeta det ändå lite mer? Ja, för han vill just uttrycka den aggressivitet och de olika signum som finns hos Christer Pettersson. Är det någon mer som tycker till? Ja. Jag tänker om det hade varit samma bild, målade bild av Christer Pettersson där, men att bakgrunden handlade mer om rytm och dynamik, att det var det som var viktiga bilden. Då skulle jag frikänt den. Men för då skulle det andra vara kanske sekundärt och det här rörelsen. Du vill ha mer, du vill ha något i helheten, något annat. Du var också inne på den. Ja, jag tycker att han har gjort porträtt och sen det enda målet egentligen är bakgrunden. Så porträttet har han ju kopierat. Sen har han ju bara lekt med bakgrunden. Så och där blir det lite, vad ska man säga, han kan ju säga vad han vill om bilden, men det är egentligen bakgrunden som konstnären lagt till på projektet. Spelar det ingen roll då? Alltså, om man, som vi pratade om Mickey Mouse där tidigare, så förvänger man ganska mycket av helheten för att det ska godkännas. Så här tycker jag inte man har förvängt, för porträttet, han är fortfarande bilden av fotot i sin tavla. Han skulle då behöva, han kanske skulle behöva ha en grön jacka eller blått hår för att man skulle kunna tycka att han är en förändring eller någon satir på. Ja. Nej, det här har prövats så långt upp det kunde gå helt enkelt. Det blev Svea hovrätt. Det släpptes inte upp till HD, men de olika domstolarna svängde mellan att det var en kopia för det låg för nära och man hade inte gjort tillräcklig förändring, till att man i överinstansen sa att ja, det är helt klart så, det är ingen tvekan om att konstnären har utgått från det här fotografiet. Men han berättar en annan historia. Dels heter den Scapegoat. Och sen vet jag inte om ni kommer ihåg det här, men någonstans vid den här tiden så fick Christer Pettersson bära all aggression kring Palmemordet. Och den här bilden, då tyckte man att de var tvungen att använda just den bilden. För det var den som just speglade det här lite. Han ser ju lite misstänkt ut där, ska man kunna säga. Så att konstnären ansåg att han behövde använda just den mediebilden som var Christer Pettersson för att kunna på något sätt belysa det här med. Och det här vita här bakom, man ser inte det på den här bilden, men den här geten har en Sverige, liksom band med Sveriges färger runt halsen. Alltså, den här geten är faktiskt tagen ur en av preraffaeliterna. Om en stund så ska jag... Ja, så att även den är samplats. Den är tagen av en annan konstnär också. Mm. Så att han har faktiskt gjort en mix av ett foto och av en annan målning. Ja. Och om en liten stund, när det här är slut, man ser det lite, det här, nej, man känner inte någon igen den här geten i bakgrunden. Nej. Ja. Det här är lite bättre bild då. Här har jag skrivit in lite, men det är egentligen det resonemang som ni förde här inne. Det var i princip det man gjorde i domstolen också. Att man tyckte att den berättelse som konstnären gav med att sätta ihop den här... Just det, ni ser här, ser ni att den har den här blå gula bandet runt hornen. Och det är lite ett annat uttryck, det är lite sorgsnare uttryck i den bilden som är i konstverket jämfört med originalfotot. Så att de frikände, de sa att det här är ett nytt verk. Det här är ett helt fristående konstverk. Så det blev slutresultatet med den typen av resonemang som ni precis har haft här i rummet nu. Jag kan bara säga att ungefär
samtidigt. Och som vi har pratat om här återkommande så har vi ganska lika upphovsrätt i Europa. Vi har grundstrukturen är likadan och vi har harmoniserade rättigheter. Så dök det här målet upp i en belgisk domstol. Jag ska bara titta om jag skriver svaret här. Vad säger ni om den här målningen? Det här är också målat från ett foto. Hur skulle ni döma i det här fallet då? Det är ju tveksamt tycker jag. Mm. Det är ju ganska avporträtterat. Om det var exakt format så här så. Vad känner ni? Är det någon som tycker att det är ett nytt verk, om vi säger så då? Förenkla frågan. Ja. Det finns väl två perspektiv. Dels att ja, det är en kopia av verket, men återigen vad förmedlar konstnären i sånt fall? Vad är hans baktanke kring det här verket? Det verkar vara en väldigt stark grej i frågan. Vad tycker du då? Tycker du att du hör en ny konstnär kliva in däremellan? Konstmässigt så tycker jag inte att det är särskilt nytt. Det känns väldigt återskapat. Men det beror på kontexten. Ja, precis. Men det var bara rakt av så här. Ja. Nej, det här målet som då var belgiskt ungefär samtidigt så blev det betraktat som en kopia. Så att här tyckte man att det låg för nära. Det var inget nytt. Och vad hände då? Vad blev man dömd till? Ja, då får man betala en licens. Man får betala för den användningen som man har haft. Och vem bestämmer? Det finns lite såna här standardtariffer som man kan använda sig av. Nu fick jag fram det, om vi går tillbaka till den förra bilden. För det här är en viktig fråga. När den som jag pratade om som jag kände igen, det var Holman Hunt, geten. Hans get. Han tillhör en av de prerafaeliterna. Nu tänker jag här på Daniel Marksbild. Han är en av mina landsmän. Och jag retar mig på det här när någon tar och försöker dölja det. Alltså, här är det två saker. Han har inte bara tagit ifrån ett foto av en fotograf, utan han har fuskat till sig en målning av Holman Hunt. Ni ser den här bilden med geten. Och det här tycker jag, jag blir så upprörd varje gång jag går på en utställning och jag ser, aha, det är den han tagit därifrån. Ja, men då, som är så beroende. Jo, precis. Men det är då man tittar på det här med vad är det som den här upphovsmannen berättar. Ett collage är ju ett typexempel där man bara plockar redan existerande material. Men med en viss originalitet, eller för att man ska få ett upphovsrättsligt skydd, så måste man sätta ihop det originellt. Så att man ska anta, tycker jag, en Holman Hunt foto, en reproduktion, och inte försöka inte måla den på ett taskigt sätt. Nej, men dels så är det, nu vet jag inte om den är konstnären har varit död i mer än 70 år, för då är det dessutom en fri. Bilden är fri att använda. Då är det mer okej om han tar ett foto i produktion av Holman Hunt. Nej, men då kan man ju säga att då är upphovsrätten ganska liberal. För att den enda den kräver är att du gör en egen kreativ insats. Du får använda ett vitt papper, men du får också använda andras verk. Bara det du gör är originellt. Du måste göra en insats. Alltså, men sen kan det etiskt finnas problem. Att ska man verkligen kunna göra så? Vi konstnärer hela tiden brottas med. Ja, men det handlar lite om sån här konstnärlig yttrandefrihet. Så att det är, någonstans så är det väl skillnad mellan etik och juridik. Nu ska vi se, nu ska vi gå vidare här. Och det här är egentligen också bara igen en illustration av hur det här är ju olika. Egentligen olika upphovsmäns verk, men man känner ju igen liksom formen. Men de ligger ändå så pass långt ifrån varandra så att det inte är kopior av varandra. Utan man har utnyttjat kanske det som finns signaleras med att sätta ihop den här formen. Och det är inget fel med det, så får man göra. Det är inte något upphovsrättsligt intrång.
Ja, så bara just när det gäller den här delen då, att man får inspireras, man får titta på andras verk, man får utgå från det när man jobbar med det, men man måste ta det vidare i sitt eget skapande. Och det är helt klart så att det var det jag ville illustrera med att plocka in er, att det är ju svårt att veta när har man kommit så långt att det är någonting nytt. Och när det är därför den typen av mål hamnar oftare än andra i domstol. När det finns två verk och den ena säger att ja, men jag har inspirerats av dig, jag har inte kopierat dig. För det är just det, att det är svårt att se vart går gränsen. Ja, jag ska gå lite snabbare igenom den andra delen som handlar om när man väl har ett verk. Då har jag som upphovsman rätt att bestämma över vart det ska förekomma. Den här första delen handlar ju lite grann om vad är en kopia, när jag tagit mig ifrån kopiering. Den här andra delen handlar om i vilka sammanhang är det jag som ska bestämma om det förekommer eller inte. Och det viktiga är här egentligen att ni bara kommer ihåg att alla former av tillgängliggörande för allmänheten. Det innebär ju samtidigt att om det är tillgängliggörande i en privat miljö, då kan man inte som upphovsman gå in och säga att nej, men jag vill inte att ni sjunger den här sången, att ni spelar den musiken vid middagsbordet och så vidare. Det har man inte med att göra. Men när det är publika sammanhang som man vill visa upp någonting. Och det gäller sociala medier och det gäller Instagram-konton och det gäller alla sammanhang där det är en allmänhet som kan komma åt det. Då ska man ha frågat upphovsmannen om lov. Rent juridiskt har man sedan kategoriserat det i lite olika former, men det är inte särskilt, det behöver man inte komma ihåg. Utan man ska komma ihåg att om det framförs en sång på en konsert eller om man hänger en, säljer ett konstverk, första gången det säljs måste upphovsmannen säga okej. Okay. När det väl är sålt, då kan ägaren ta det vidare. Om det ska läggas upp eller spridas på nätet, det är samma sak. Då måste upphovsmannen säga okej okay också. Inte om jag ska ta och... Vad sa du nu? Ja, det var väldigt intressant. Vad sa jag? Ja. En gång till. Nej, men om verket har sålts, ja. Köparen, ja. Får den sprida verket? Ja, precis. Jag sa det lite snabbt. Ja, hej då. Jag hoppar till. Ja, precis. För att... I originalform, säger du. Ja, okej. Vi kör den då. Det är så här... Ursprungligen, innan det man någonsin har valt att säga att det är okej för mig nu, jag kan tänka mig att sälja det här verket, boken är klar eller tavlan är färdig eller sången är färdigkomponerad. Om vi tar ett konstverk, ja. Det är unikum. Ja, du lämnar det till ett galleri, alltså har du signalerat att jag är redo nu, att det här offentliggörs. I det ögonblicket så upphör, släcks din rätt att bestämma över försäljning. Jo, du kan inte säga, galleriet säljer tavlan, så säger vi. Då ägs den nu av någon annan, det är inte längre din och det är inte galleriet säljer. Den som äger det här konstverket får med sig rätten att sprida det. Det följer med verket. Alltså, jag vill säga att om du köper en tavla, då får tavlan säljas vidare. Men ja. Däremot får de absolut inte göra kopior. Nej, och det är det som är en väldigt kopieringen är alltid kvar hos upphovsmannen. Men viss del av tillgängliggörande rätten följer verket. Och det gäller visning och spridning, alltså vidareförsäljning. Det följer verket. Men inte göra, inte ens på nätet liksom. Nej, kopieringen följer inte verket. Det stannar hos upphovsmannen. Jo, men då får man lägga ut den på nätet då. Alltså jag lägger i den här tavlan. Nej. Det får man inte göra. Nej. Jaha, det är intressant. Nej, det får man inte. Upphovsrätten är alltid kvar hos personen. Kopiering kan vi säga. Sen finns det vissa små delar. Om ni köper den här boken, vilket jag tycker ni ska göra då, så får ni såklart sälja vidare eller ställa upp det så här i ett fönster eller någonting. Så vissa egenskaper eller vissa rättigheter följer verket, men inte kopiera den. Nej. Ja. Auktionsverket då, när de säljer min tavla, de lägger ju glatt ute på nätet. Ja, och det är också ytterligare ett undantag att i samband med försäljning av ett verk så får man lägga upp kataloger och det som ska säljas.
Men det är också ett undantag. Ja. Om de sätter ut någonting på auktionsverket och så står det, det här är ett originalverk och så är det ett litografi eller det är något annat. Det stämmer inte med vad det är. Hur ser man på det? För då är det ju brist på kunskap från auktionsverket. De gör ju ofta så att de inte vet vad de säljer. Ja, okej. Det undrar jag liksom, för där är det både namnfel och det är fel teknik. Och tänker man, vad är det de håller på med? Ja. De är inte kunniga. Och då, nej men det vet jag ju många gånger att det är så. Vad säger man åt det? För det är ju inte okej. Nej, det är mer vilseledande marknadsföring. Ja. Det har lett till att jag luras till att köpa någonting. Ja, och då blir det ju fel för upphovsmannen. Att det säljs på fel sätt. Det kan det bli, men det är ju det den som ju. Står för annonseringen som kommer att bli. Det blir den som står för den skrivningen, det sättet att sälja som blir ansvarig. Det blir inte upphovsmannen, om inte upphovsmannen. Nej, precis, men om du ser det själv och sen så ser man det här är ju helt fel. Hur ser man? Nej, men då kan man informera dem om att det här är felaktig information. Ni vilseleder dem som ska köpa. Jag har gjort det och de har inte ens svarat. Nej, använd begreppet vilseledande så kanske du tar ett sprutt på det. Nu ska vi se, jag ska skynda mig lite. Ja. Jag har gjort ett inlägg på min Facebook-sida som har delats typ 1000 gånger. Och sen har en helt obekant person till mig tagit en skärmbild av min Facebook-sida med sin egen kommentar. Ja. Och nu finns den på Instagram. Nu ska vi se så jag hänger med. Du har lagt ut en bild. Det stör mig inte. Nej, men det kunde vara något som jag inte var nöjd med. Du har lagt ut med en bild av dig eller av ett konstverk? Nej, det är bara ett uttalande jag har gjort på min Facebook-sida. Det har delats. Ja. Ja. Och sen en offentligt, också en för mig obekant person har kommenterat. Mm-hmm. Och tagit skärmbild av... Okay. Alltså sin datorskärm med mitt uttalande och sin kommentar. Ja. Och det har han i sin tur lagt ut på Instagram. Ja, dels så kan man säga, om man tittar på upphovsrätten rått, utan att titta på vilket sammanhang det är, så har ju du rätt att bestämma över när dina texter används. Mm. Och det här tillägget, det kanske blir ett nytt verk, det kanske blir liksom en dialog mellan två. Då är det ett helt nytt verk när man sätter ihop det. Men det som jag tror avgör här är att om du läser igenom villkoren för Instagram så har de säkert sagt... Jag har ingen konto där, jag har bara upptäckt... På din Facebook-sida? Ja. Jag har upptäckt det genom att jag har sett på mitt namn. Ja, jag förstår. Det är någon som har tagit ett citat från dig och börjat lägga ut på nätet. Ja, jag förstår. Du har inte själv lagt det? Nej. Okej, nej, då är man, då skulle de ha haft tillstånd för det. Nej. Nej. Vi kommer tillbaka. Nej, det är inte deras utan, men däremot så har de absolut rätt att visa upp det och låta det förekomma på Facebook och andra Facebook-användare kan få. Så att man har skrivit på en licens. Ja. Nu ska vi se. Ja. Du är upphovsperson till ett verk och så säljer du det. Säg att jag har gjort en säljer den. Ja. Jag trycker upp den här försäljningen. Ja, om du inte i samband med försäljningen skrev ett överenskommelse att du inte skulle göra det. Alltså till exempel limited edition eller någonting. För då har du ju i kontrakt lovat att du inte ska göra det. Men du har upphovsrättsligt rätt att göra det. För det är du som äger din upphovsrätt. Jag säljer ju bara det fysiska verket. Och inte... Ja, exakt. Du säljer det bara ett objekt egentligen. Du säljer inte den med upphovsrätt om man inte köper den med upphovsrätt. Ja, jag ska avsluta med det här. Jag tror det är min sista av mina. Va? Ja, du har inskränkning. Jag har den också. Oj då. Har ni hört talas om den här historien? Ja. Om vi ska göra en lite kort upphovsrättslig analys. Vad handlar det här om? Är det någon som har gjort en kopia? Eller är det... Nej? Du tycker inte det är en kopia? Ja, så det, jag tänker på det sista. Är inte det en dåligare? Vad leder det till upphovsrättsligt? Har ni funderat på det? Det kanske ni inte har haft anledning att göra. Men hennes intention var ju inte att göra ett nytt konstverk.
Nej, men här skulle man faktiskt kunna ta som ett exempel på en bearbetning som leder till ett nytt verk. Faktiskt. Sen finns det andra juridiska implikationer. Är det skadegörelse? Hade hon gjort det utan uppdrag? Men rent upphovsrättsligt har hon helt klart transfererat sig från till bearbetning till ett nytt verk. Och det här, ja, om man vill kan man titta följa det här på nätet. Hon var från början väldigt irriterad över att att det var som faktiskt att folk skrattade åt henne, och att prästen var lite sur och kyrkorådet skulle kalla in henne. Men sen visade det sig att det här blev viralt. Det spreds snabbt på nätet, så det började komma personer till byn och började sälja. De började ta inträde i kyrkan. Det började dyka upp merchandise, alltså produkter. Så att någonstans där på vägen så vet inte jag, kom i kontakt med en jurist kanske, men då började hon prata om upphovsrätten till sitt verk. Och ska man ta inträde och ska man trycka t-shirts, då ska hon ha royalty på det. För då har man tagit kopia på hennes verk. Så att, och det är lite roligt om man tittar på gamla bilder från början, då har ni liksom en liten klut och så är hon arg. Och sen den senaste bilden, som när vi tittade, då står hon med sidenblus och liksom poserar bredvid de här verken. Så någonstans så har hon fått royalty för sitt verk helt enkelt. Så det har inte så mycket att göra med bra och dålig smak. Jag ska snabba på lite grann här. Vi har varit inne på det här redan snabbt. Att om jag köper, alltså när verket finns i en fysisk form och det går ut på försäljning, ja, då sitter ägaren med vissa rättigheter. Men i det här fallet, Vivian Mayer, vet om ni kan den historien? En man som hittar en låda med fotografier och upptäcker att de är otroligt liksom, fina. Det är en fransk kvinna som var barnflicka i New York och fotade hela tiden. Han började plocka fram de verk han tyckte var intressanta och satte ihop utställningar. Sen dök helt plötsligt upp en person som sa att de var arvingar till Vivian Mayer. Hon hade inga egna barn. Och sa att om du ska göra kopior, alltså om du ska jobba med hennes verk, då jobbar du med upphovsrätten till verket. Då ska du fråga mig, för jag har ärvt upphovsrätten. Sen på något sätt har det där inte fortsatt att figurera i media, men det man inte riktigt vet, för det är inte 70 år sedan hon dog, utan troligtvis är det så att i det här fallet att kan han bevisa att han har ärvt upphovsrätten, ja, då får de komma överens om vad han som äger bilderna kan göra med hur han kan framställa kopior och jobba vidare. Så att upphovsrätten följer alltså inte objektet när det gäller kopiering. Nu ska vi se. Men hur hade den här personen fått ta på fotorna då? Om det var en... Köpte en låda. Ja, köpte en låda och satt i en container. Ja. Alltså en container där hon förvarar sina ägodelar. Hon dog, så gick det på auktion. Köpte container. Ja. Och det där, både Kristina och jag får ju grann frågor om hur kan man använda arkivmaterial, foton som ligger i ett arkiv, både offentliga och privata arkiv. Och ganska ofta är det så att man kan inte göra någonting med dem om de fortfarande skyddade upphovsrätt. Om man inte kan hitta fotografen eller fotografens arvingar. Eller kan bevisa att de är över 70 år sedan upphovsmannen dog. Så att, sen finns det vissa undantag som jag nämner kort här. Sen. Men om vi stänger lite grann den här rollen som upphovsrätt från upphovsmannens perspektiv. Och så tittar vi lite grann på det ur användarens perspektiv. Så finns det en lista. Upphovsrättens första kapitel handlar om vad jag som upphovsman bestämmer över. Upphovsrättens andra kapitel handlar om vad användaren. Hur kan jag som användare få åtkomst till material? Det allra första är ju förstås att om det har gått 70 år sedan upphovsmannen dog, då är det fritt. Då får jag använda de bilderna eller den musiken eller vad det nu kan vara, det som en gång var skyddat av upphovsrätt. Och det ligger i den här tanken med att upphovsrätten ska skydda kreatören, ska ge kreatören utrymme. Men när det väl har gått två generationer, som man sa, när man införde 70 år, så tycker man att då räcker det. Då ska det bli allmän
allmängods, så ska hela världen ha rätt att använda sig av det här i sitt skapande. Så äldre verk är fria att använda. I engelska använder man public domain som ett uttryck. Och jag tror jag har lagt in en bild. Ja, just det. Det som kan vara lite lurigt, det här är ju helt klart inte längre upphovsrättsligt skyddat. Men det kan finnas en fotograf som har tagit en bild av det här konstverket. Och då är det fotografens skydd man pratar om. Och det är ganska mycket det museum jobbar med när man köper planscher eller någonting. Att man får en reproduktion som är av bra kvalitet. Det finns en skulptör som har använt en, den där, den vänstra, rosa skapelsen där i mitten. Har gjort en skulptur av den. Ja. Då skulle hon ha haft. Nej, det är därför att då har hon ju kopierat någonting i originalverket. Ja. Så det är fritt. Ja, ja. Däremot kan man ju fundera om man lägger sig väldigt, väldigt nära originalet. Har man verkligen upphovsrätt i det då? Har man verkligen liksom gjort någonting? Stoppat in någon kreativitet i det? Mm. Ja, det kan bli ett annat sammanhang. Ja, ja, exakt. Då får man jobba lite med det. Ja, till exempel. Kanske räcker. Ja, nej, men så att om man jobbar med äldre verk så ska man tänka på att verket kanske är fritt. Men är det foto, om jag utgår från ett foto, är det också då fritt? Vart har jag fått tag på det någonstans? Om man tar fota själv så är det inget problem. Då har man ju själv klivit in och blivit fotograf. Det här är ett av de konstverken som är fritt från förra året. Så det finns, man kan söka på public domain om man vill. Så hittar man ganska mycket verk som är fria att använda. Som man kan leka med. Kör vidare. Ja. När jag tittar på kopieringsrätten så har ni kanske förstått att den är ganska sträng. Den liksom finns kvar hos upphovsmannen. Men det finns några sammanhang där man tycker att användaren måste ändå ha företräde. Och en utav de kanske viktigaste för oss i vårt privatliv, det är ju att ingen har rätt att lägga sig i vad vi gör för kopieringar hemma. Vad vi kopiera för texter och bilder, så länge det är bara för privat bruk och ett fåtal exemplar. Ju privatare, desto liberalare är man med antal. Så att om vi säger att man har ett bröllop och vill göra sånghäften till det, det är klart privat i Sverige, kanske inte i andra länder, men i Sverige är det liksom väldigt privat. Då faller det utanför upphovsrätten. För att det är ett fåtal exemplar av privat bruk. Men det är inte så att om jag på jobbet behöver ett ex som jag ska ge till min kollega, det är inte privat bruk. Då ska man se till att arbetsgivaren har en licens eller har ett tillstånd. Så att de anställda får framställa kopior. Ja, och sen har vi det här som vi ramlade in på lite tidigt. Då. Det här med att när den här har väl kommit ut på marknaden, så tappar upphovsmannen rätt att kontrollera just det här exemplaret. Hur det sprids vidare. Utan då är det jag som ägare av den här tavlan eller boken. Eller vad det nu kan vara för litterärt verk. Och då brukar man brukar prata om att det är fri spridning av exemplar. Alltså spridningsrätten har konsumerats. Eller hur man nu vill uttrycka det rent juridiskt. Men det ni behöver komma ihåg bara att. Att den som äger ett konstverk eller en bok eller en CD-skiva eller vad det nu må vara kan sälja det vidare. Det man inte kan göra, jag hoppas det står här. Man kan inte hyra ut. Och för något år sedan så började man introducera en affärsmodell där man hyrde ut konstverk till företag eller andra miljöer. Där man ville att det skulle vara lite snurr på konsten. Och, ja, det görs. Men det som var lite tokigt när det introducerades, det var att man gjorde som man gjorde i USA. Och där följer uthyrningsrätten ägaren. Medan vi i Europa har separerat och sagt att nej, men uthyrningsrätten ligger kvar hos upphovsmannen.
Så de hade alla sina avtal med gallerister och samlare och ägare till konstverk. De hade noll avtal med konstnärerna. Men det tror jag är justerat nu. Så att om ett verk hyrs ut, om era konstverk som ni någon gång har sålt i något sammanhang börjar figurera i sådana här uthyrningsföretag, så ska ni ha skrivit ett okej på det, eller en royalty eller vad man nu vill. Men det är konstnären man ska fråga om lov. Hur är det om man lägger ut en film på YouTube? Tycker jag är intressant. Ja. Om någon skulle lägga ut den eller kopiera den eller använda den på något sätt. Ja, då, om man liksom backar tillbaka så tänker det inte upphovsrättsligt vad som händer. Vi struntar i att det är YouTube. Om någon lägger ut en film utav dig eller ditt verk, eller om man lägger ut det själv. Ja, jag lägger ut. Om du lägger ut din egna film och du lägger ut den på YouTube. Ja, då har du själv, du förfogar ju själv över din upphovsrätt. Då har du bestämt att du vill göra det tillgängligt för allmänheten på det här sättet. Sen har du dessutom skrivit på en licens som säger att när du lägger ut det i YouTube-miljö så ger du access till andra att titta på det. Sen vet jag inte om de har lagt in några villkor kring bearbetning, det tror jag inte. Det som däremot inte får ske, till exempel att någon skulle ladda ner den och göra det till en DVD-skiva och sälja DVD-skivan till exempel. Eller att TV4 skulle säga att vi vill visa den här filmen från YouTube. Det har de ju inte rätt till. Men det som bestämmer där är vad som står i YouTube-licensen. Okay. För det är där du har släppt ifrån. Ja, precis. Ja. Om ett museum lånar ut en målning till någon utställning och tar betalt för detta, räknas det som uthyrning då? Eller? Ja, det där är en bra fråga, därför att de hyr inte ut. Däremot så tar de vad ska man säga, transportkostnader, försäkringskostnader. Men de får inte ta något extra betalt utöver själva vad ska man säga, faktiska kostnaden för att förflytta den från en punkt till den andra. Utan det museum jobbar med, de jobbar oftast med att man byter. Om du lånar det till oss, lånar vi det till er. Men det, man betalar inte vad jag känner till. I alla fall. Det får man reda på. Ja, nej, men jag tror att man har haft det som tradition också. Att man inte ska betala. Sen kan det hända att det förändras. Men inte, i Europa kommer det vara svårt att införa. Och en liten notering. Det här med att spridningsrätten förflyttar sig till den som äger, det gör ju att man, om man köpt en tavla så kan man ju bestämma sig för att sälja den på auktion, och som ni vet så börjar priserna snurra, och upphovsmannen kan ju ha sålt det till ett helt annat belopp än vad det är på auktionshusen. Det är ju inte alls upphovsmannen som får pengarna om man inte säljer den direkt den vägen. Då finns det ändå en form av, man kan kalla det för royalty eller vad man vill säga, men om det börjar säljas över 2000 kronor, 2500 kronor, och det säljs i professionella miljöer, på auktionshus, konsthandlare, då ska konstnären ha, ja, det är från 5%, och sen är det lite beroende på, det är som en upp- och nedgående tariff. Men då börjar det, då får man betalt, då ska man få en summa pengar, och det kallas för följerätt. Och det ser man om man tittar i auktionskataloger, att verket omfattas av följerätt. Då betyder det att det går en viss procent tillbaks till upphovsmannen vid försäljning. Vad sa du? Är det som kallas droit de suite? Ja, precis. Men då går det över det som det står att den är satt till, om man säger, tavlan. Att det går över det priset, eller nej? Ja, det är så de har konstruerat det. Ja. Men det beräknas på försäljningspriset. Så för köparen blir det ju totalt lite mer då. Ja. Går det över till arvingen själv också? Ja, det ska gå till den som sitter på upphovsrätten. Sen administreras det av en organisation som då har till uppgift att hitta arvingar. Det är Bild upphovsrätt eller BUS i Sverige som har den rollen. Och sen är det ett maxbelopp också? Ja, det är ett maxbelopp, precis. Ja, det är det kanske. Precis. Ja, ska jag ta den här. Jag tar den här som min sista. Sen får Kristina hoppa in igen. Jag har pratat om spridningen och försäljningen. Och
också en viktig sak till när det gäller just konstverk. Det är att rätten att visa ett verk följer också verket. När man en första gång har släppt det. Så länge man har kvar det hemma i sin där man jobbar, så får ingen komma och kliva in och plocka ut och hänga det på ett galleri eller andra sammanhang. Men man väl själv har sagt att nej, men nu är jag redo. Nu vill jag hänga det, eller nu vill jag sälja det. Då har den som äger konstverket, som köper konsträtt, och följer visningsrätten med konstverket. Om det nu är ett museum eller en konstsamlare eller någon annan som äger konstverket. Då får man visa det publikt också. Ja, jag vill pinna på avtalssidan. Det ska vi köra vidare. Vi nämnde den här kort, så jag kan bara säga att när ni får presentationen så kan ni titta lite närmare på detalj. Men just det här med att om man ska sälja ett konstverk, så finns det viss möjlighet att lägga in bilder på det som säljs vid det här tillfället. Så då kan auktionshuset ta och göra kopior av bilden och lägga in din katalog. Upphovsrättslagen säger att det behöver du inte ha tillstånd till, utan det ska du kunna göra för att sälja ditt verk. Då ska vi hoppa den där. Va? Ja. Då ska vi först sammanfatta upphovsrätten. Och sen ska vi gå över till avtalsfrågorna. Och det vi har pratat om, det är ju frågan om då vem är det som får upphovsrätten. Och då är det ju så att det uppkommer hos den fysiska personen som står för skapandet. Det är där upphovsrätten börjar, alltid i vår rätt. Och det som får skydd, det är det som kallas för verk, vilket är då ett väldigt brett begrepp. Och det viktiga kravet, det var ju det här kravet på originalitet, att det ska vara en insats av sitt intellekt, av sin personlighet i de här verken. Och det vi får, alltså hur upphovsrätten fungerar, det är att det är en ideell rätt och en ekonomisk rätt. Och den ekonomiska rätten, det är alltså då inte att man får använda så länge man inte tjänar pengar, utan det är en rätt för upphovsmannen att förfoga över verket, alltså bestämma över verket. Och sen så har vi vissa undantag. Vi har skyddstiden, alltså upphovsmannens liv på 70 år. Efter det så gäller ju inte upphovsrätten längre. Och sen vi hade, som flimrade förbi, så hade vi citaträtten till exempel, som gör att det blir tillåtet. Eller det med kopiering för privat bruk och så vidare. Och det vi nu gör med upphovsrätten, det är då att vi lägger den som bas för att skriva avtal. Det är alltså den vi lägger som grund för avtalshanteringen. Och det är liksom just det där att i och med att upphovsrätten, den uppkommer alltid hos den eller de fysiska personerna. Det gör, ska någonting annat hända, då måste det vara ett avtal. Om någon annan än de som stod där och skapade ska göra någonting, så måste vi reglera det genom avtal. Och hur funkar då det här med avtal? Ja, en sak med avtal. En del är ju så här, så att om man inte är jurist, vi jurister är väldigt förtjusta i avtal, så känns det vad jobbigt det blev. Men det är faktiskt så att liksom, avtalen, de är ju som ett redskap. Och det vi, om vi liksom så här väljer så här att vad krångligt det blir, nu ska vi komma springande med kontrakt. Om vi betraktar istället som att ja, men det här är ett instrument som vi kan använda för att lösa knutar. Att komma överens. Vi hade ju det här, ja, men då måste du fråga upphovsmannen. Ja, just det. Det är de här avtalen vi är ute efter då. Att du får fråga, ja, men jag skulle vilja göra det här. Får jag det? Och så får man ett ja. Vi löser de problemen. Istället för att lösa de problemen i domstol, så löser vi det genom avtal. Och det är helt enkelt så att det vi gör med avtalen, det är att styra. Hur vill vi ha vår relation? Vem ska bestämma vad? Hur ska det bestämmas? Det är det vi gör. Och grunden för avtalen, alltså grunden, så här, avtalsrättsliga principer, det är att det är parterna som styr. Det vill säga att man själv bestämmer, man har en avtalsfrihet. Vem ska jag skriva avtal med? På vilka villkor ska jag skriva det här avtalet och så vidare? Det styr man över.
Och det är egentligen ingenting som då, liksom, de här kraven då, det är ingenting som lagstiftaren egentligen lägger sig i. Vill man säga så här, nej men ni ska hoppa på ett ben runt Konstfack, då är jag med på det här avtalet. Ja, då är det det som gäller. Hur fånigt det än är. Så det här är någonting som man styr över och kontrollerar. Så därför så är liksom just det här, ta kontroll över avtalen, är väl egentligen den stora uppmaningen. För det är ert redskap. Grunden i vår avtalsrätt, det är det som man kallar för konsensualavtal. Och det innebär att den rättsliga bundenheten, den uppkommer när man är överens. Så det är liksom så att det kan vara muntligt, det kan vara skriftligt. Det kan också vara vad man kallar för konkludent handlande. Att man frågar någon och så säger så här, vill du det här? Och sen så svarar de inte liksom tydligt skriftligt eller tydligt muntligt. Men de börjar göra sin del. Och då ska vi jurister säga så att ja, men genom att agera på det viset så har de accepterat det som du satte som avtalsvillkor. Kan jag också säga det, just att det här när vi handlar om upphovsrättigheter, så är det alltså så att det är upphovsrätten sätter ju de här ramarna. Så det är ju liksom, finns det inget upphovsrättsligt skydd, ja då får vi använda det utan att fråga. Alltså skyddstiden löpt ut till exempel. Finns det upphovsrätten i botten, ja måste vi respektera upphovsrätten och fråga om lov och så vidare. Också när vi pratar om hur vi ska skriva de här upphovsrättsliga avtalen, så är det ju viktigt att tänka på att det en upphovsman är ute efter många gånger, det handlar ju dels om möjligheter att tjäna pengar, men också just den här, som vi nämnde i början tror jag, möjligheten att kontrollera. I vilket sammanhang vill jag att mina verk ska förekomma? På vilket sätt? För hur lång tid? Och så vidare. Så att du får ju den möjligheten. Så ser ni att vi har skrivit där att krångla inte till det. Och det var jag ju inne på i början, att jag sa att hellre för många och för tydliga avtal än för få och otydliga ungefär. Och grejen är där att det är så här, för den som inte är jurist så kan det ju kännas, det är en viss tröskel att tänka avtal. Men man behöver inte krångla till det. Ett sätt att enkelt hantera upphovsrättigheter, som också blir att vi faktiskt får ett sätt att bevisa överenskommelsen, det är att vi pratar med folk muntligen. Så vi ringer en konstnär som vi vill använda deras verk till exempel och frågar så här, hej, hej, får jag? Och då kan man ju inte bevisa det i efterhand när det skulle uppstå en tvist. Men det vi kan göra är att skicka en bekräftelse. Så vi pratar per telefon, håller den här mänskliga dialogen så här, som känns naturligt för en. Och sen skickar man en bekräftelse, ett mejl. Jag uppfattade att vi pratade om det här och att du sa okej till det här. Krångligare så behöver det inte vara. Och det är ju någonting som vem som helst kan göra när som helst. Så att det behöver liksom inte bli 10 sidor avtal kontrollerat av en advokat. Utan vad var det vi ville? Och så skickar man det som en bekräftelse. Skulle då motparten tycka att nej, men det var det, det du tyckte att jag menar, så här, nej, då har ju de möjlighet att protestera. Så då kan vi få en diskussion om det. Men då har vi ju också tagit upp frågan till bordet. Så att vi kan diskutera. Vad är det faktiskt vi är ute efter? När det gäller då upphovsrättigheter så finns det några särregler om just upphovsrättsliga avtal. Så att det finns några särskilda saker att tänka på när det gäller de här upphovsrättigheterna. En sak som Katarina var inne på, det är just att det är otroligt viktigt att skilja på det fysiska föremålet och hur det får hanteras i relation till avtal om själva rättigheterna. Och då är det ju som sagt att bara för att jag äger ett fysiskt föremål så betyder inte det att jag äger upphovsrätten. Och bara för att jag säljer en tavla så betyder inte det att det blir så att de förvärvar upphovsrätten till verket. Så de två sakerna måste vi skilja åt. Och likadant det där, säljer jag verket, ja då fick ju det verket spridas vidare. Ges bort i julklapp eller säljas till någon annan eller sådär. Det som inte går över, det är ju rätten att bestämma över verket. Ska det här bli affischer eller något sånt där?
Det får de ju inte göra. Den rätten ligger kvar om de inte har förvärvat själva rättigheten. Och det gör att skriver man olika typer av avtal så kan det vara viktigt att skilja på just vad är rätten och vad är verket. Vad är det vi har avtalat om? Det finns några saker till att fundera på. En sak som inte är med här men som är jätteviktigt att tänka på, det är just det där man är flera upphovsmän som vi var inne på i början, att man har samskapat. Och då kan det ofta vara bra att dels att man håller koll på under själva processen, kom det in någon annan som kan ha fått en upphovsrätt. För problemet är att om man tycker själv att man har stått för skapandet och sen har man låtit någon komma in som också får en upphovsrätt, då kan ju de blockera den framtida användning jag har tänkt mig. Då kan de dyka upp som en gubbe i lådan och blockera allting. För som Katarina sa, en sanktion kan ju vara att man ska betala pengar. En annan sanktion kan vara att de faktiskt förbjuder användningen. Och har man då skapat någonting som man har tänkt ska spridas, då kanske just det där förbudet är det tuffa eller hårda. Så försök gärna träffa en sån överenskommelse med dem om hur verket får användas och just identifiera dem redan under arbetsprocessen. Att nu har vi ett verk, vi ska hantera upphovsrätten på det här viset. En annan sak var det här med sociala medier. Ni hörde att jag satt och skrek nej med en fas. Och det är faktiskt en missuppfattning om det här med villkoren för användning i sociala medier. Det finns en missuppfattning, eller det finns flera missuppfattningar. Jag ska ta några av de viktigaste. Det ena är att till exempel Facebook och Instagram förvärvar upphovsrätten. Och det var det jag satt och skrek nej om. Det gör de inte. Upphovsrätten ligger kvar hos er. Ni äger fortfarande upphovsrätten. Sen kan ni få en spridning som ni kanske inte hade tänkt er. Bland annat därför att det finns en licens i de här sociala medierna som gör att det får delas och spridas på de där sociala medierna. Men ni äger fortfarande upphovsrätten. Och det innebär till exempel att om ni lägger ut en bild på ett konstverk, då får någon annan får inte helt plötsligt trycka affischer med det konstverket. Det är bara nej, det får man inte. Ja. Vi har bokat från 16 här. Ja, vi är alldeles snart klara. Är det? Ja, absolut. Ja. Ja. Men det är viktigt att komma ihåg. Och likadant att har vi lagt ut det på nätet och det finns på nätet så innebär det inte att det utsläcker upphovsrätten. Upphovsrätten lever kvar. Vilket är viktigt att komma ihåg. Sen finns det ytterligare några saker om just upphovsrätten. Vi kan aldrig glömma den fysiska personen. Den ideella rätten kan vi inte överlåta. Ligger alltid kvar hos den fysiska personen. Tumregeln handlar om anställdas rättigheter. Och tumregeln säger att upphovsrätten ligger kvar. Även om man är anställd vid skapandet så äger man upphovsrätten. Det arbetsgivaren får enligt tumregeln, det är rätt att utnyttja verket. Men inte på alla sätt, utan på vissa sätt. Och sen har vi då specifikationsgrundsatsen som ibland också kallas för specifikationsprincipen. Och den innebär att avtal om upphovsrättigheter, de ska tolkas till förmån för upphovsmannen. Och det innebär alltså att en otydlighet i avtalen tolkas till fördel för den som äger upphovsrätten och till nackdel för motparten. Det här fick bland annat betydelse i TV4-målet. De hade alltså sålt en visningsrätt till TV4. Och sen gjorde de reklamavbrott, vilket vi sa var kränkande för den ideella rätten. Men då säger TV4 så här, ni sålde en visningsrätt. Då förstår ni ju vi att vi kommer göra reklamavbrott, för vi är en reklamkanal. Och hade det varit en annan typ av avtal så hade man sagt, ja men det är ju självklart. Ni vet att de är en reklamkanal. Men upphovsrättsliga avtal som inte är tydliga tolkas till upphovsmannens fördel. Stod det uttryckligen i avtalet att de skulle göra reklamavbrott? Nej, det stod inte. Alltså förlorade TV4. Så det här är alltså en extra skyddsregel. Förutom att upphovsrätten är en grundlagsskyddad rättighet så innebär det här också just den här tolkningsregeln en väldigt tydlig skyddsregel för upphovsmännen. Man ska inte bli av med sin rättighet genom otydlighet. Vill de någonting, alltså era motparter, så måste de få in det tydligt i avtalet. Det ansvaret ligger högre på dem än
på er. Får jag fråga en sak? Ja. Det här är något som jag... Jo, det, så här, jag ska titta på VSB Konsthalls sajt och då hade de någon salong. Mm. Och så stod det så här, om verken inte avhämtats före det här datumet så övergår verken till konsthallens ägo. Ja, och då menar du äganderätten, inte upphovsrätten. Och dessutom tycker jag det låter konstigt i en skrivning. Ja, jag tycker det låter oskäligt. Ja, har de rätt? Nej, jag tycker det låter oskäligt. Det är konstigt. Ja. Jag tror vi hoppar över det här med Creative Commons-licenser. Jag kan bara nämna det, att man kan gå in på Creative Commons. Och det här är alltså ett sätt att släppa ifrån sig rättigheter. Om man vill göra det, om man vill släppa sin upphovsrätt, så kan man göra det. Att hitta material som är fritt att använda, ja, som man har lagt ut på olika sajter. Mm. Och ska vi sammanfatta? Vi började med de här frågorna. Och jag tror att vi har täckt in det mesta av de här frågorna som ni var ute efter. Pratat om foto som underlag för skapande, uppdrag, avtalsfrågor där, collage, plagiat, verkshöjd och så. Så jag tror vi har täckt in det. Är det några fler avslutande frågor? Vad bra. Nej, men tack så jättemycket för idag.